Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon och välkomna till Fotbollsmorgon nummer 150 i ordningen. Jag, Axel Lindslander, sitter här tillsammans med Fabian Ahlstrand och Robin Berglund. Och det är fredag och det är därför det är lite fart på grejerna. Ja, men det är trevligt. Ja, förra veckan var det dock torsdag, men då var det också fart på grejerna. Så det kanske är panelen som gör det. Det tog 20 sekunder innan första fingret var i luften från Fabians del. Någon gång kommer han lätta från marken och flyga med fingret upp i. Jag kan bli han. Så den där. Var det den amerikanska fotbollsspelaren som hoppade så jäkla högt? Ja, oh, yeah. Det kommer jag göra den som blir automatisk. Lilla hoppet. För alla som lyssnar på det här så är det att Fabbe sträcker upp. Du snurrar på fingret upp i luften. Och lite brolinskt, eller? Ja, lite så kanske. Ja. Ja. Det är brolin på vallarna. Alltså det är ju buskisbrolin. Ja, precis. Kan det bli många sådana idag? Ja, det kan det. Härligt. Robin, du har som vanligt du har mycket att göra i ditt liv, känns som. Ja. Du har fullt ös. Ja, då är det att säga nej. Kanske är det som är grejen. Men det är därför man blir väldigt glad när du ändå hittar in i studion. Ja, det är här jag vill vara. Jag känner ändå en oro över att nu har han jobbat för hårt. Kanske att han inte orkar ta sig upp på morgonen imorgon. Han behöver sova helt enkelt. Ja, just det. Ja. Nej, men jag tror, som jag nämnde för er innan, jag tror att det som skiljer mig från många andra är att jag klagar mer. Jag tror att många jobbar mycket. Det är ingen fara på taget än. Nej, okej, det är bra. Du får säga till annars. Ja, det lovar jag. Ja. Tack. För då kommer inte jag något saken, men det är bra att vi vet det. Kan vi säga vad var det vi sa? Det kommer kännas skönt i magen. Och tack för att du tar din tid. Det är vist på Robin Berglund, enskild firma, som ska tacka. Vi får vara här. Tydligt. Men du har rest runt lite och gjort massa grejer i landet. Ja, det, precis, precis. Vilken stad utöver Stockholm gillar du att besöka? Alltså som hel, som stad. Ja. Du, Borlänge är underskattad. Okej. Okay. Ja, fina löpspår där runt något vattenverk. Det är bra stand-up. Mm. Det är tillräckligt långt bort för det känns som att man är i fjärran land. Men man kan ändå, man behöver inte offra, man får liksom inte liggsår i SJ-stolen. Nej, nej. Så det är en liten shout. Ja. Har du varit i Borlänge? Ja, en gång. Dalekalia. Eller ja, flera gånger kanske. Kan det vara Borlänge? Jag tror att det är det. Det låter ju rimligt. Jag måste googla, men förlåt, vad sa du om Borlänge? Ja, jag har varit en gång. Ja, vad eller nej, två gånger kanske. Men en gång minns jag att jag var där med skolan, gymnasiet. Ja. Vid något arbete där. Ja. Kommer inte ihåg vad det var. Så alltså, fråga mig inte. Är det Borlänge? Oh, det borde man veta. Jag har inte varit där. Borde man veta det? Ja, det är väl jättekänd. Men Peace and Love är i Borlänge. Då är det även Mando Diao och Jussi Björling. Kan jag slå. Nu i... Nej, de kommer därifrån. Jaha, jag tänkte så här, om det var för den festivalen är väl inte igång längre, tänkte jag. Och Jussi är väl inte med oss längre. Ja, precis. Men jag blev väldigt förvirrad. Ska de uppträda 20... Jag drog hela line-up. Jag kan avslöja. Även ansiktsmålning för barn. Ja, exakt. Ja, okej. Okay. Nu är jag med på vad du menar. Men, innan vi går in på våra headlines och sådär, Fabbe, du har varit på bandy. Mm, i onsdags. Väldigt trevligt. Ja. Man kan säga att det är Östermalms IP. Det kan man säga. Sveriges Bombonera. Det var, jag tror vi har ett litet klipp på det också. Hur det bara rullar på där. Där har vi det. Sveriges Bombonera, det är kval upp till Allsvenskan. Djurgården, bandy. Mötte Lidköping. Det här är på Östermalms IP. Exakt. Och Djurgården förlorade tyvärr med 6-5. Ledde med 5-4 till slutet. Men sen sätter de in två snabba. Och Djurgården var på väg mot en riktig skräll. Så Djurgården spelade division 1. Och nu kvalar uppåt. Och Djurgården... men det är så himla härligt. Det är framförallt Djurgårds SLO Nils Ek som driver på det här. Och verkligen vill att man ska... Alltså hans engagemang för det, man smittas av det. Mm. Och det är väldigt, bandy, jag tycker det är väldigt härlig sport.
Det bevarar mycket av liksom det gamla. Vet du vad det har? Sätt. Det har den mörka himlen. För det får man ju på vintern mest. Eftersom man kan kvällstid. Mm. Och då är det ju också öppet. Så man kan ha fyrverkerier. Mm. Och rök och sånt. Det är väldigt bra supportersport av den anledningen. Precis. Det är ju inte många sporter som har det. Nej. Det är ju liksom backhoppning. Ja, ja, precis. Det är man inte får det. Nej. Sen är det ju det här problemet. Det är ju ett, det är svårt att se bollen. Det är väldigt svårt att se bollen tycker jag. Ja. Jag tänkte så här, det här, alltså nu har jag varit på 2 matcher de senaste 3 veckorna. Mm. Och jag har ju tänkt att det där är bara en grej. Men det är ju, det är ju som att sitta på ett etage i Globen och kolla en pingismatch typ. Ja, det var det vi precis sa i 08 fotboll i veckan. Ja, det var det vi sa. Ja, det var den parallellen Kviborg drog, och det är ju lite den känslan ibland. Ja. Att man får försöka förstå strömmen bara. Nu rör sig alla spelarna åt ett håll. Då borde bollen vara på väg ditåt. Mm. Om jag säger laser. Laser. I bollen? Ja. Är det otänkbart? Så att den verkligen syns. Ja. Mm. Ja, men någonting bör man ju kika på att göra. Sen är det klart att den har ju väl, banden tuggar väl på. Men det är ju ofta en reflektion som folk drar, är ju just det vi säger nu. Det är ingen klämrisk på de här bilderna för att smäller upp heller. Alltså det är inte så mycket folk. Nej, nej, det är sant. Det är fler tomteblås än människor. Ja, de skulle kunna växa. Ja, det går ju att bli fler. De gillar det. De ser bollen. Det går absolut. Nej, men jag har inte varit, jag har varit 2 bandymatcher i mitt liv tror jag. Varav en var Tellus Sirius typ förra året. Min mammas sambo som är Sirius-supporter som fick med mig och kolla på Tellus Sirius, som de också kallade för Galax Derby. För att det är Tellus mot Sirius. Det är så jävla nice att gå på Galax Derby när det är så här 15 pers på plats. Ja, det låter väldigt mäktigt. Ja, det var en otrolig upplevelse. Ja, men det är ju ett väldigt, alltså, det är pannben hos spelarna. Alltså det är ju, det är inga löner, men det är ju långa resor. Man har ju Kalix i serien och sådär. Så, man kan ju tänka mig att de inte har de bästa träningstiderna heller. Där på Mans IP. Man är inte först, alltså första prioritet där. Men det är väldigt kul. Alltså det är roligt att gå på. Ja. Och det tycker jag att man ska göra nu. Ja. Alltså, att inte bara just kanske det här fallet, men för mig, jag går ju på det här, men att för andra kanske går på sin lokala... En liten shout till innebandyn eller bara att man ska, nej, det här är ju support inte... your local team lite grann. Nej, det här är ju absolut inte innebandy, men... Nej, jag sa innebandy. Ja, det sa innebandy. Jaha, menar bara... Men ja, nej, men lite så här, gå och... nu när det blir vår och så här, gå och supporta lokala föreningen. Det var ju som Fabbe igår, då hade vi Martin Cifuentes och Fabbe började dra paralleller till individuella sporter och nämnde basket. Men jag reagerade inte på det. Det var ju Jompa som sa, basket är inte en individuell sport. Han pratade om att men det finns såna otroliga individualister ute i världen som har nått så stora framgångar med mycket med hjälp av deras professionalism. Mm. Och då tog jag en exempel som Rafael Nadal och Michael Jordan. Mm. Och då sa jag ju så här, men vad har fotbollen att lära sig av det typ i träning och så här när det kommer till från individuella sporter, men som du nämner, typ tennis, basket. För mig är det fortfarande mer individuell sport än fotboll. Basket, ja. Ja, jag håller helt med. Så att jag förstår, du är på rätt sida om fotbollen, du är fel i sak då. Ja. Jag har ju jättemycket fel. Ja, 96% fel. Ja. 4% hatten av. Men en lite, nu vänder jag mig då. Till knasbollen Björn Eriksson, som är ordförande för... Ja. Nu vill jag att vi... Nu heter det samma sak för högsta ligan i alla sporter. För det är för förvirrande. Om det är kval för allsvenskan, då måste jag tänka jättelänge. När jag såg sist Sportnytt där de pratade om bandy, är det bra då? Ja, det är det. För det är bandy allsvenskan. Elitettan och det är... Alltså, SHL och det är allsvenskan. Det är för förvirrande. Mm. Nu spikar vi att alla högsta ligan heter samma sak. Bra. Man vet, framförallt när det heter allsvenskan som andra ibland också. Ja. Hockeyallsvenskan. Ja, men, hur ska min lilla hjärna ta in så mycket information? Nej, jag håller med. Ja. Det är jättebra. Och sen heter det alltid tredje divisionen typ division 1 också. Ja. Eller hur? Och det är ju bra. Men eller menar du tredje divisionen? Ja, det hade ju varit logiskt. Men det är för mycket begärt i det här landet. Ja. Ja, logik sysslar vi tydligen med. Det har man ju släppt. Ja, nej, men det är en bra aning.
Jag tänkte att jag skulle bara presentera vad vi ska göra idag. Och vi ska prata med Gustav Granat som är back i Degerfors. Ja. Vi ska prata med Robin Karlén som är tränare för Tyresös damlag. Vi ska prata med Tim Rönning som är målvakt i Elfsborg. Och 08.00 då kommer Daniel Kärnström på besök och gästar. Sitter perfekt, med oss här Stockholms tid. Väldigt. Ja, sant. Tänkte jag inte på. Ja. Du kände, även om du inte håller på AIK så var du inne på att det här är ändå en stor spelare. För det var så här, under den perioden som du själv kanske följde fotbollen som mest. Nej, det, när det inte var med för, formades. Exakt, formades ja. Bra beskrivning. Ja, alltså jag tycker att det är, vi pratade lite om det innan. Mm. Att det är otroligt, alltså att man känner att det är någonting väldigt stort. När den typen av spelare kom, eller kommer hit. Mm. Med tanke på hur stora de var i den åldern för mig. Mm. Hur man, jag är djurgårdare, men jag kan ändå glorifiera de spelarna som var aktiva under den perioden. Mm. Nu var ju han aktiv ganska länge. Han var aktiv till 2013, va? Mm. Och bakåt också, så jag såg en sån här Degerfors-bild. Alltså, som måste ha varit från 69 eller något. Där var han med. Ja. Jävlar vad länge han hade lirat, alltså. Mm. Ja, men jag tänkte typ när man är 11-12. Det formar ju mycket ens fotbollsintresse. Ja. Och just de spelarna, och även innan dess, men de spelarna som var aktiva då är ju väldigt stora för en. Jag vet inte hur, jo, nej, men hur du så känner. Men... Jo, men så är det absolut. Det ska bli, mäktigt att få prata med Kärn. Speciellt med tanke på att han alltid har hållit ganska låg profil också. Ja. Få höra honom prata själv om sin karriär och vad han gör idag och allt möjligt. Mm. Men lite headlines då, det senaste i fotbollsvärlden. Real Madrid-Barcelona igår, El Clásico i Copa del Rey, första semifinalen av två. Barcelona vann med 1-0. Ja, det var dubbelmöte. Ja, så det är inte avgjort än. Det här var ju på Bernabéu då, så det här var ju Real Madrid som hade hemmaplan. Och ja, till att börja med så är det väl så att El Clásico har väl devalverats lite de senaste åren. Jag upplevde inte, jag själv satt och kollade på matchen men kände kanske inte att det var en hype i fotbollsvärlden över att det spelades ett El Clásico igår. Nej, men det är väl cup också. Semi. Jo, men det har ju funnits perioder då när de spelade mot varandra oavsett turnering. Så brann det till och många tittade. Har du det då? Absolut skulle jag säga. Om du jämför med 10 år sedan. Till exempel den klassiska perioden. När men Ronaldo Messi. Mourinho mot Pep. Ja. Ronaldo mot Messi. Det kan jag. Om det hade varit Ronaldo mot Messi igår. Då är det klart att. Jo, men du ser ju också nog en period som är också den absolut hetaste perioden också. Det finns ju perioder kanske. Ja, men ta innan Rijkaard och Ronaldinho och Galactico eran. Runt millennieskiftet. Ja, det, jag tror att det är. Och vi är väldigt färgade där. Så du menar att det som sticker ut var ju då för 10 år sedan ungefär. Precis. Och nu är vi tillbaka till normaltillstånd. Och att det är bara en Copa del Rey-semi. Mm. Apropå det här med hur man formas. Jo. Så formas ju vi av de kanske största stunderna för El Clásico. Alltså, det kanske inte är lika stor stjärnglans i båda lagen idag. Men det är fortfarande, de är fortfarande 1-2 i tabellen. Mm. Ja. Jag håller nog med faktiskt. För det har ju fortfarande en jävla svung i det. Om man jämför med Manchester Derby eller Milano Derby eller något. Så El Clásico tycker jag ändå har ett pirr över sig fortfarande. Fast det är kuppen. Och, ja. Och då känns de, jag håller, det är ju mindre stjärnglans än på länge. Alltså det är ju större än om Manchester United och Manchester City hade mött en FA Cup semi. Den här är ju större. Ja. Det är den ju. Men, mindre tittning antagligen. Precis, mindre tittning. Tror du det? Ja, det tror jag. Om United och City möts i semifinal i FA-cupen så tror jag absolut att det är fler världen över. Ja, det är nog. Ja, en El Clásico igår. Men det är fortfarande världens mest sedda match, är det inte det? I alla fall när de möts i ligan. Möts i ligan tror jag. Ja. Men det kanske inte, eller nu är det nog inte det då. Kanske. Nu sitter man ju bara och gissar. Men med känslan är ju inte att det har varit så senast. Ja, men det är ju en semifinal. Mm. Det ska du inte... Det är ingen final. Nej. Man var ändå nyfiken. Alltså, jag tyckte förutsättningarna var kul för att Barca har gått så dåligt. Och Real känns som att de har trummat igång. Det var ett kul läge att se. Och vad svårt det är att gissa vad det ska bli. Ja. Ja. Därför var det lite överraskande ändå att Barcelona vann matchen. Med tanke på att de var bortalag också. Men Real Madrid var ju tunga, spelade bra. Hade mycket boll, skapade en del chanser. Men inte de här riktigt vassa. Det var faktiskt Barca som hade... bud på mer. Speciellt i andra halvlek så hade Kessie ett
skott som borde blivit mål, men så fattig valde att... En orgi i målchanser. Ja, precis. Nu ska vi bara droppa alla fotbollskurser vi har. Är det han och Kristens, den där perioden när Barca köpte, bara blundade och tog någon knasboll på marknaden, köpte Aubameyang och Traoré och sådär. Ja. Är det Kristensen och Kessié som överlevde det? Ja, precis. Ja, Kessié kom med i somras. Ja, precis. Och Kristensen kom förra året. Ja, var det inte samtidigt? Ja. Kom förra året. Eller? Jag tror han kan. Det kom i år. Ja, Victor kanske vet. I somras, ja, precis. Ja, det känns som så länge har han inte varit med. Nej. Men det är fortfarande ett lite rörigt gäng på banan. Ja. Men de börjar hitta varandra lite mer. Men Rafinha på kanten är ju en ganska begränsad spelare. Mm. Och så har du Ansu Fati som inte riktigt... Vad är det? Nej, jag vet inte. Bara till på röriga gäng. Det är kul. Mm. Alltså det är kul när man ser typ gamla bilder på fotbollslag. Och ser man så här, fan, vad är det för... Lite som när du pratade om, var det inte Zlatans bissa? Ja, och så man har ju aldrig reflekterat om vilka det är som firar med honom. Men så får man den där stibbilden och bara, är det för lag? Ja. Är det för... Nej, även det är England de möter. Det är väl, Shawcross är det väl som ja, glitar på mållinjen. Hans enda manskamp. Det är jävla korpengäng som springer runt där. Ja. Men de vann i alla fall med 1-0 och nästa semifinal, returmötet, då spelas 5 april. Oj. Barcelona, jag tror jag nämnde det i fotbollsmorgon lördag. 5 april? Ja. Då är det ett nytt lag. Det är två slut. Men innan dess, då har alltså Barcelona Valencia som ska möta i ligan då. Athletic Club de Bilbao. Och sen är det El Clasico igen i ligan då. Den 19 mars. Och sen möter de Elche borta. Och sen är det Real Madrid igen då, returmötet. Så måste det vara Liverpool där någonstans också. För i alla, ja, det här är bara Barcas Barca. Det här är bara Barcas schema. Men så att det är ju tre klassiker på väldigt kort tid. Mm. Och det är kul. Får vi se om något av dem kanske bränner till lite mer. Men det var en ganska bra match igår, ska sägas. Men den perioden nu pratade om Pep Mourinho. Nu är jag inte säker på om Pep var kvar då. Men det, vissa säger väl också att den där när det var som mest bråk. Att det också dödade klassiker lite. Att man visste på innan att den här matchen kommer typ brytas. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Jag menar att det var liksom... Men drar sig fingret. Jo, Mourinho går ju fram och petar Tito Villanova, tror jag, i ögat. Det är bara, hur är det inte livsstil? Ja. Nej, det är ju det är ett sånt jävla övertramp. Alltså, spotta... Alltså, du, skjut någon i axeln i ett mindre brott. Jag tycker det. Än att peta någon i ögat. Ja, alltså, det är bra sinnesnärvaro. Det är naglar och grejer. Ja, visst. Du skär upp hornhinnan. Det är så konstigt gjort, alltså. Ja. Och den är ändå rätt svår att få till också. Ja, ja, ja. Från vad de kom bakifrån så här, vad ska jag... Man var ju, men jag kan förstå vad du menar, Robin, med att det fanns ändå den här nerven av så här, vad ska hända den här gången? Mm, lite så. Att det var, man förstod att någonting kommer bli lite... Men det var ju rätt tråkiga matcher, de sparkade ju bara ner varandra. Det var ju ett tag där det blev väldigt mycket... Mm. Efter där när Barca vann mot Real med 5-0 där, hemmaplan. Mm. La Manita. Ja, La Manita. Som betyder? Slakten. Nej. Maneten. Nej. Det är en hand, 5-0. Aha. Så Piqué gick runt så här och så kallades det för La Manita. Och då behövde ju de göra någonting för att inte att det skulle hända igen. Ja. Real. Och då det var ju där de började ju verkligen smälla. Mm. Gud vad ni kan saker. Men vidare då. Apropå Barcelona, Ronaldinhos son, João de Assis Moreira, har skrivit på för Barcelona. Mm. 18 år gammal, anfallare, har tillhört Cruzeiro innan, vänsterfot, att spela med ungdomslagen. Vad säger vi, vad tror vi om João? Nej, jag tänkte ju precis innan du sa Ronaldinhos namn så tänkte jag precis på Ronaldinho. Okej. Okay. Att det är nog den matchen jag, en av de matcherna jag har minns mest, när han gör 2 mot Real. Den är ju helt otrolig. Mm. Är det 2005 kanske? Ja, något sånt. Mm. Ja, det är galet. Ja, men den här spelar jag ingen aning. Lik ändå, sin far. Ja, men det är han. Det är... något det känns som att Ronaldinho blev en mer närvarande pappa när han inte var ganska son var en talang. Absolut. Alltså, man hade ingen aning om han hade barn överhuvudtaget. Ronaldinho verkar ju vara en tveksam person. Ja, verkligen. Alltså, vad hände med honom? Det var Bolsonaro-supporter. Ja, exakt. Fängelse. Ja, just det. När han hade fejkad identitet i typ Paraguay. Ja, Paraguay. Ja. Spelade någon match. I fängelse, ja. Just det. Ja, det kommer ju alltid ut. Men han går runt där och kör surfs up och allting är lugnt. Alltså han Bonito. Han fick verkligen det där leendet
till skänks. Han har inte haft det alltså. Han har inte suttit på en hederslektare i sitt liv. Nej, faktiskt. Men måste man ju säga dock, alltså, att skapa sin egen grej i fotbollsvärlden, det är ju briljant. Att ha någon som är helt eget. Att han bara gick omkring och skrattade på plan, oavsett vad som hände. Ja, jag håller honom högst genom tiderna, tror jag. Oj! Ja, men jag gör nog det. Världens bästa fotbollsspelare någonsin. Ja, men den som var... Du menar högst? Nej, det tycker jag inte att han har. Får du berätta själv? Tycker absolut att, jag slutar ställa frågor. Varumärke? Tycker jag absolut att Messi är bättre. Men just vad han gjorde, Ronaldinho. Det är ingen som kommer göra det. Just att för fotboll för mig är ju någonstans underhållning. Det ska vara en show. Mm. Och ingen har showat så mycket som Ronaldinho gjorde. Nej. Och ändå var bäst. Och just med leendet. Att det var... Det var inte Anthony som snurrade runt och sen fastnade ner vid hörnflaggan. Det var ju ändå funktionellt också. Ja, men just att han kan göra de grejerna. För att det är det som liksom kan skapa den här målchansen. Att det bästa han kan göra för att skapa den här målchansen, det är att göra Ronaldinho-finten. Alltså den här när han... Ja, eller att lobba över någon, eller att klacka. Alltså, det är helt otroligt. Vi måste definiera det här. Vi ger honom guldbollen i mest konstruktiv cirkus. Ja, är det bra? Ja. Från att jag håller honom högst någonsin till det mest bryta ner konstruktiv cirkus. Man måste alltid liksom tyda Fabbe. Vad är det du egentligen menar? Exakt. Vi ska pokalen se ut. Ja, det är den här Fabbe tipsen. Det ska vara silver. Två bröderna Brunett som gör tumme upp. I guld. Ja, det är fan bra. Nej, silver. Okay, ja. Det ska inte kännas, det ska inte vara guld i... Okej. Men, från Ronaldinho och Barcelona till Halmstad. Ja. Eget är kort. Det är det verkligen. Halmstad rankas som världens mest stabila fotbollslag i CIES Football Observatories nya mätning. HBK är den klubb som haft lägst antal spelare i truppen över de senaste 5 åren. Vad i helvete. Man tänkte så här att det skulle komma upp. Massa, men det är ju jättebra lag där uppe. Ja, det är det. Alltså, för er som lyssnar då så har alltså HBK 1, 2, Manchester City, 3, Athletic Club, 3, Gladbach, Liverpool, Leverkusen. Vad pågår? Otroligt rolig lista tycker jag. Det är jättekul. Med alla de här lagen, Leicester, Real, Napoli, så har vi Halmstad etta. Ja, jag tycker det gör någonting med mig verkligen. Fan, det här är roligt quiz. Man tar ut topp 10 här och så visar man det för någon. Så här, vad är det här? Ja, vad pågår det? Det är en bra quiz att leta idé. Vad är ämnet? Ja, visst, så här, gissa listan. Och då kan det vara så. Var det La Liga. Det var jättebra. Det var ju den här garvas att det var världens roligt. Det var en jättebra idé. Ja, det är ju jättekul. Det här är dock helt omöjligt. Helt omöjligt. Ja, helt omöjligt. Om man tar bort spelare. Ja. Nej, för... ja, får inte 22 se. Spelare senaste året. Ja, det går inte. 5 år, 44 spelare. Men det är ju, när man tänker på det så är det ju exakt samma lag som åkte ur Allsvenskan för 2 säsonger sedan. Det är... Flest betalningsanmärkningar per spelare i en topp 30-liga 2017. Det tror jag att det är. Ja, det är skulle man få rätt för det? Men det är ju lika bra gissning. Det är lika rimligt. Ja, spelare som betalat medlemsavgiften. Man får rätt för det. Snälla att mamma. Axel programledare. Skulle du få rätt för det? Jag kan inte. Det är nära. Nu är det 1000 gissningar. Sen har du det. Hur där de nosar. Och sen spelare som inte betalar medlemsavgiften. Men bara topp 5. Så här, Halmstad, City, Athletic, Borussia Mönchengladbach och Liverpool. Vad fan ska man gissa på det är för lista? Ja. Men de har alltså använt 44... Europas bästa lag 97. Ja, Halmstad var ju var runt millennieskiftet. Ja. Ja. Man kanske hade backat bandet. Det är City som fuckade liksom, annars är det samma. Just det. Men 44 spelare de senaste 5 åren. Vad säger det för någonting? Ja. Så är det 44? Alltså det är lite, det är roligt. Nej, senaste 5 åren är 44 spelare där längst till vänster. För det har ju varit verkligen upp och ner. Vad är de senaste 5 åren? Det är 2018 då. Jag måste bara tänka på hur det har gått för Halmstad sedan 2018. Har de 2 olika vänner i Allsvenskan? Det här är ju, de åkte ur 2021. Och har de åkt ut en gång innan dess? För de gick ju ur 2016. Kanske åkte 17, ur igen. Ja, jag tror de har... Det här känns som, det här vet ju du. Ja, men de har i alla fall, om det är 3 olika vänner i Allsvenskan så... Hade det gått bra för dem, hade de varit ett stabilt allsvenskt lag, kanske började klättra successivt mot toppen.
då hade man ju pekat på Halmstad, ja, de har haft kontinuitet, vilken fördel det är om man ska nå framgång. Nu har det inte varit så, det ser ju ingenting. Alltså det är ju, de har ju åkt ut, de har gått upp, de har åkt ut. Extra fascinerande just av den anledningen, eller hur? Alltså ja, när lag åker ut eller går upp så brukar det ju hända grejer i truppen. Ja, precis. Alltså här, vi måste förstärka eller alla drar. Ja. Men ingen, alla vill kanske, det kanske för att Halmstad är så nice att bo i bara. Ja, du tänker på det. Ja, det sättet så är det ju... Ingen vill lämna Halmstad bara. Det är så random. Det är så random för... Alltså att, för jag gissar att Chelsea är längst ner i världen på den här listan. Men att City är tvåa. Det är så himla svårt att säga att toppen i Premier League. Finns ingen liksom... Nej. Det är så otroligt svårt att gissa vilka gäng... Och ifall det är bra också. För Liverpool till exempel som ligger högt här. De har fått jättemycket skit för att de inte har... liksom slutat ut tillräckligt. Ja, exakt. Det är ju dåligt då. Nej, men exakt. Det är ju det är svårt att... Det kanske Halmstad också har gjort. Eller... Ja. Jag vet. Exakt. Jag har ju inte gått kanon. Nej. Ja. Men det är också... Hade man gissat på ett lag som har haft kontinuitet, det känns ju väldigt Halmstad. Ja. Det är ju väldigt bra så här. Ja, nej, precis. Vi kör på. När de åkte ut, de bara... Vi kör på. Så går de upp direkt. Det är nästan som att ingen riktigt har förstått att de åkte ur. Nej. Nej, vi kommer ju på Haglund och Pelle Olsson där och det. 4-4-2. Ja. Ja, men kul. Väldigt kul. Kul lista. Och ja, jag vet inte vad man ska säga, men imponerande. Grattis till Halmstad som leder. Får man önska en grej, det är att om någon, kanske Viktor, om du tar fram vilken lista i världen som helst så ska visa vad det är för någonting. Hade inte det varit kul? Ja, bra. Kanske man avslutar programmet med en liten... Jag fattar om det är listbegär. Ja, quiz. Men jag tänkte på det för några dagar sedan, att i fotbollsvärlden snackas det om att det finns ingen lojalitet längre. Spelare bygger eller byter klubbar till höger och vänster. Mm. Och det finns inte de här Totti och trotjänarna kvar. Mm. Men samtidigt tycker jag att det känns, när man tittar på folks karriär idag, spelers karriär, så tycker jag att det, man får känna som att de stannar längre idag. Kolla typ en sån som De Gea. Mm. Han har ju så här 10 plus år i Manchester United. Mm. Luka Modric, bara tuffat på i Real Madrid. Känns som att spelaren då kommer upp i så otroligt många år i en och samma klubb. Och vi ser kolla City här. Ja. Har ju också en del exempel här på spelare. Men Kevin De Bruyne, hur länge har han varit nu? Jo, men han var, precis, ja. Mm. Och sen här, när man jämför med Totti, ett extrem fall. Och hur många Totti fanns det? Exakt, alltså, även då. Det var ju Maldini och han typ. Alltså. Ja, Gerard, klart. Men... Så du menar att man kanske har tänkt fel där? Att spelare stannar längre än vad man tänker. Ja, eller jag tycker det i alla fall. Ja. Jag tycker, och Chelsea skriver 8-årskontrakt. Klaga på det. Kommer jag aldrig komma därifrån. Ja, precis. Vad fan, nu har ni chansen att bli klubblegendar. Men innan vi pratar med Gustav Granat då, en sista del i vårt intro och headlines-paket här. Och det är att, Fabi, du har varit inne på att du har hittat lite irriterande rubrik. Nej, men jag vill inte säga irriterande, men det är mycket, mycket frågetecken. Okay. Och det här är inte så här att jag vill rikta kritik mot sajten eller mot skribenterna. Jag uppskattar många som jobbar där. Men det är Fotboll Direkt. Mm. Och när de lägger ut saker på Twitter tycker jag är ganska intressant. Mm. Och jag är lite intresserad av vad ni känner, det här med captions och clickbait, som är alltid så helt potatis, hur man lockar in läsare. Och då hittade jag ett exempel igår på deras Twitter. Där det står, just nu på FD är Djurgården för snälla. Bosse Andersson har jagat härdade karaktärer men markerar nu att det är skillnad på det och ren grisighet. Mm. Just nu på FD, bad boys aura, inget för Bosse Andersson. Och då är jag så här, det första jag frågar mig, är det en intervju? Ingenting indikerar på att det är en intervju. Nej. Eller det gör ju det, men ändå, det finns ju inget citat. Bad boys aura, det är ju, alltså, det är inget han säger. Nej. Ja, det är ingenting han säger. För det framstår ju som att det är så här, att han skulle ha kunnat ha sagt det. I så fall är det ju fel, för att bad boys borde man inte skriva i citationstecken. Nej, alltså, det skyddar ju inte dem. Utan nej, men alltså, det borde ju vara ett citat. Men man är ju ändå... Jag vet inte hur ni känner. När de säger att det inte är någonting för honom, då kan man ju tänka sig att han har sagt att bad boys är inget för mig. Jo, men har de gjort intervjun? Ja. Är det ens intervju? Ja, precis. Jag tycker ni är förvirrande. Ja, det är jätterörig. Jo, tack. Det är också, just nu, då är det ju så här, någon har dött. Ja. Men det här är ju, det är väldigt lite släpp allt
OM på sajten. Alltså det skulle kunna läsas i maj. Och ja. Det är aktuellt. Just i den där sekunden är Djurgården för snälla. Men sen är det inte aktuellt längre. Två minuter senare, då är de tillbaka på lagom nivå. I news. Det tjuter i hela huset. Men då frågar jag er. Lockar ni er och klickar in er på sån här när ni blir förvirrade? Apropå... Jag måste bryta ner den här. Just nu, är Djurgården för snälla frågan? Ja, det tar med dig. Bosse Andersson har jagat härdade karaktärer men markerar nu att det är skillnad på det och ren grisighet. Alltså nu, om man inte bara tar... Det här är bara ett exempel. Men om ni blir lite förvirrade, som man kanske blir det här. Jag vet inte om det är en intervju. Alltså, jag vet inte om det är en krön. Vem ställer frågan? Jag vet inte. Det är det här jag undrar. Och därför undrar jag er, eller frågar er. Klickar ni er in på det här för att det är förvirrande? Alltså det finns väl någonting clickbaitigt i att Bosse ska gå in och prata om skillnader på härdade karaktärer och grisighet. Mm. Det är så här, ja det kanske man känner så här, ah, okej, spännande, men vad vill Bosse säga med det? Ja. Och det är clickbaitet, men det är ju som du säger, för i min bok är det lite för rörigt, det är det här just nu på FD, just nu på FD där nere, och sen är det också så här, Fotboll Direkt kommer in där nere också, som, alltså det är så mycket information att man måste sortera. Mm. Det känns också som att vi som har ett kort attention span som scrollar ens flöde så här fort, då måste man ju få den informationen snabbt och förstå vad det är snabbt också. Mm, exakt. Då scrollar jag ju förbi det här. Ja. För men att jag inte orkar ta mig an vad det faktiskt står. Ja, det håller jag med om. Men å andra sidan så sticker det här ut i ett flöde där allt är likadant. Ja. För bara en intressant bildvalet här. Varför är det två bilder? Det är också bra fråga. Det är onödigt. Ja. Det skulle kunna vara... De är ganska lika de här bilderna. Att det känns som att de inte hade en... Liksom, en bred bild. Så, jag tar två. Det känns onödigt. Men tror du att det är en strategi? Är det medvetet att göra bara... Förvirra folk? För ja. Det här är inte första exemplet som är lite... Du ska få fortsätta, men jag måste få dra ett kort exempel. Jag var på turné i våras. Då var jag i Helsingborg. Så var det ett sånt kollegieblockpapper. Och sen så var det då sån här snipp. Så man kan dra av ett mobilnummer. Och så stod det bara en sifferkombination. Det stod så här 318. Stod det stort på kollegieblocket. Och så var det ett mobilnummer. Så här. Jag bara, fan vad konstigt. Det här måste ju vara någon så här svensexa-grej eller något. Någon ledtråd eller någonting. Skitsamma. Åker till Kalmar, då är samma lapp där. I en annan stad. Och så sitter det en till gång i Kalmar. Alltså, liksom på flera ställen i staden. I tredje stan jag kommer till. Det här är så konstigt. Vad är det här? Det står bara 318. På en lapp. Ja, vad är det här för reklam? Det är ju hur förvirrande som helst. Det här hjälper ju ingenting. För då tar jag en lapp, ringer det här numret. För jag får panik. Måste förstå. Då kommer jag till Fotboll Direkt. Välkommen till Konstfack. Ja, det gör det. Då kommer en mobilsvar som säger så här: hej, den 31 augusti så är det trädgårdsfestival i Helsingborg. Då har jag alltså gått rakt i fällan och fått information om en trädgårdsfestival. Och jag bara lyfter på hatten. För nu lever vi i en tid där alla reklamaffischer går att göra själv. Ja. Typ i telefonen. Ja. Du kan ju se ut som du ser ut som Yoda på 8 sekunder. Det är inget svårt att göra en spacey-affisch. Men den där, det är det här. Det är mystiskt, ja. Jag tänker utanför boxen och har två bilder och inte veta om det är ett citat, om det är en intervju, om det är en ledare. Ja. Det sticker ut på så vis. Att, ja. Och det tyder på att jag hade ju klickat då. Ja, det sticker ut på så vis. Det är bara att det är så mycket information att jag kanske inte hade orkat ta mig an och gå igenom det. Nej. Det där är ju väldigt lite information. Det är det som är grejen, att man reagerar på det. Ja. Alltså bara siffrorna. Att om jag går förbi och bara läser den lappen så bara, vänta, vad händer här? Nej, men det är sant. Men det är i alla fall annan information än alla andra i flödet. Så är det. Det sticker ju verkligen ut. Jag håller på. Jag hade inte klickat på det här. Men jag har också printscreenat det. Men vadå, de har alltså Helsingborg, vad sa du att det var, Helsingborg? Jag tror att det var Helsingborg trädgårdsfestival. Det var i alla fall i de häraderna. De satte upp lappar i olika städer med bara ett nummer. Ja, alltså, och då var det inte ens ett slash, utan det var 3-8, alltså 31 i åttonde. Aha. Datumet, det var det som den här sifferkombinationen tog för. Aha. Hinner du ta bara snabb? Ja. Just nu på FD, ger en krass och ärlig bild kring det nya AIK han vill bygga. Det är inte direkt någon lättsmält bild som Andreas Brännström ger, men ser starka mentala grejer. Det är väldigt mycket information igen. Säg igen. Ger en krass och ärlig bild kring det nya AIK han vill bygga. Det är inte direkt någon lättsmält bild som Andreas Brännström ger, men ser starka mentala grejer. Det här är alltså deras copy. Ja, den där är ju bara usel. Mitten är direkt. Det är inte direkt någon... Och vem? Säger vem?
Ja, men det framgår inte till AIK. Nej. Och vad var du sa? Ser starka grejer. På mentala grejer. Mentala. Ja. Ja, har du någon ytterligare du vill... Fortsätt prata. Ja, nej men... Vi ska ju ha kontakt lite med Viktor här. Granat är på väg in. Gustav Granat. Mm. Alltså Degerfors back då. En av bröderna. De är, visst är det en målskytt också? Ja, det är... Han är han gick till Halmstad. Ja, precis. Ja. Han, den första på 20 år. Han är den enda som försöker... Eller han försöker peta dem ner på den här listan. Just det. De är ju tre fotbollsbröder. Mm. Vi har Viktor Granat som gjorde massa mål för Västerås i Superettan. Vann skytteligan i Superettan, eller hur? Förra året. Mm. Och gått nu till Halmstad. Och sen har vi Gustav Granat som spelar i Degerfors. Och så har vi William Skövde. Granat. William Granat, spelar ni Skövde eller? Han var där förut. Men ingen i samma lag. Nej, men det måste de ju lösa. Ja, men... Det var det enda jag, som man som sa som bröderna Sedin. Att 1 plus 1 blir 3. Det måste jo, men William Granat, Fabbe. Mm. Står att november 2022, Halmstad värvar William Granat från Skövde. Okej. Okay. Vad håller Halmstad på med? Så, nu spelar William och Viktor i samma lag. Samma lag, inte Gustav. Det måste de ju lösa. Ja. Men då ryker ju Halmstad från topppositionen. Och ju City om. Ja just det, det är inte bra att de får en massa nya spelare i laget. Det är farligt. Ja, de måste värna om sin tabellplacering. Ja. Tyvärr, vi hade jättegärna velat ha det. Vi kan inte värva det. Perfekt in. Vi har gjort vår värvning för säsongen. Det sjukaste med Sedinas karriär är ju typ att de har exakt samma poängsnitt i NHL. Ja, och det är ju när var det Daniel Henrik som vann poängligan först. Jag tror att de själva gjorde det. Då tar ju... Det är den här Spider-Man-bilden. Var det du eller var det jag? De speglar sig i varandra ibland. Men då vann du den andra året efter. Är det helt bisarrt. Jag ska kolla här. Henrik... Ja, men alltså, det är nej, men jag är nyfiken bara. Henrik Sedin har gjort 1070 poäng i NHL totalt. På 1330 matcher. 1330 matcher. Det är bra. Mm. Och så har vi Daniel Sedin som då har gjort 1041 poäng. Henrik alltså 1070, Daniel 1041. Och hur många matcher? Daniel har spelat 1306 matcher, Henrik har spelat 1330 matcher. Ja, men det är ju faktiskt... I hockey också, det räcker bara att missa en vecka så ja. Det skiljer sig. Det är fyra matcher bara där. Men det som skiljer dem åt faktiskt, ser jag här, det är att Henrik gjorde mycket fler assist, men färre mål. Och Daniel var mer av en målskytt. Daniel gjorde 393 mål. Henrik gjorde bara 240 mål. Medan Henrik då, 20 år, så då, gjorde 830 assist. Och Daniel gjorde 648 assist. Det är fortfarande otroligt lika siffror. Ja. Ja. Vad knäppt. Ja, det är otroligt. Att båda kom över 1000 också. Det känns som att någon av dem väntade ut den andra i 2 år. Ja. Kom ja. Igen du. Får vi vila sen. Ja, nu så tror jag att vi har fått till det så att nu försvann Gustav igen. Men ja, Gustav Granat, välkommen till Fotbollsmorgon. Tack så mycket. Gustav, till att börja med här så har jag fått till mig att enligt utsago är tacos din favoriträtt. Kan du bekräfta detta? Tacos är gott, men det finns många goda rätter. Men det är kanske ett av första platsen. Ja, man tänker ju direkt på taco. Du har ingen annan rätt som du eventuellt skulle kunna bli uppkallad efter då? Nej, det skulle man kanske vara taco så. Jag förstår. Men... nej, klistart på intervjun. Gör din grej. Nej, men jag tänkte bara att... Jag fick det här. Att det står så här. Han är över 100, 190 cm lång. Enligt utsago är tacos hans favoriträtt. Ja. Då tänkte jag, då måste ju börja med fråga om det. Ja, klart. Och nu pratar vi längden en stund. Ja, precis. När blev du över 190? Du kör inte din grej. Du bara följer vad som står. Jag tror att man är kvar... På din egna värld. Jag tror att jag är kvar lite i vår första halvtimme där vi har pratat om allt och ingenting. Just det. Så nu måste jag fokusera lite här. Nej, men Gustav... du klev av skadad mot IFK Luleå nu i kuppen och nu rapporteras det om att du riskerar att missa den allsvenska premiären. Hur står du till med kroppen och hur länge blir du borta?
Ja, men det stämmer. Jag klev om mot Luleå efter 30 minuter och fick en muskelbristning i ljumsken. Men det går på bra. Jag körde rehab sedan dagen det hände och det blev bättre och bättre för varje dag. Typ. Så att, jag siktar ju på att komma tillbaka till premiären och vi kommer göra allt vi kan för att lösa det. Mm. Hur har inledningen av säsongen varit för ett? Ja, men lite upp och ner. Vi har gjort lite halvdana matcher. Vi har släppt in lite enkla mål vissa matcher och vi har haft lite svårt att göra mål vissa matcher. Men nu i cupen så har vi ändå prickat det helt okej. Vi har vunnit 2 raka matcher och släppt in 0 mål och ändå skapat ganska mycket. Så att, det har sett ganska bra ut. Men jag tänker, för dig som varit med ett tag, om du jämför med tidigare säsonger, vad står Degerfors i år, känner du? Jo, men jag tycker ändå det ser bra ut. Vi spelar väldigt bra fotboll och vi skapar många lägen. Det gäller egentligen bara att vi ska sätta dit lägena nu och finslipa defensiven lite mer, så tror jag det kommer bli bra. Mm. På söndag, då ska gruppen avgöras. Malmö på bortaplan. Vad tänker du om att ställas mot Malmö på Malmö IP, Gustav? Det är inte en match man missar. Ja, det var kul att spela. Nej, men vi mötte dem ju sista matchen med förra året på säsongen. Och egentligen vi var tvungna att plocka poäng och vi löste det då. Så att, jag tror absolut att vi kan lösa det redan nu på söndag igen. Så att, det kommer bli en tuff match för dem. För Malmö alltså. För Malmö, ja. Vad är det svåraste med att ställas mot Malmö FF, skulle du säga? Nej, men de är ju klassspel egentligen på alla positioner och det är en helt annan budget Malmö har jobbat med än vad kanske Degerfors har. Men vi har stått emot dem väldigt bra tidigare, så varför ska vi inte kunna göra en uppsöndag igen? Mm. Är det någon spelare du tycker har tagit kliv i år eller stuckit ut? Något nyförvärv sådär som du tycker imponerat? Jag tycker att våra mittfältare har fått in. Damjan har skött sig väldigt bra, tycker jag. Han har sett bra på träningen och har gjort väldigt bra från sig på matcherna. Så att, han tror jag kommer vara riktigt fin. Ja. Jag vet inte om du överhörde det, men vi pratade här om den här brodersvinkeln som jag gissar många tar med dig och dina bröder om intervjuer er. Är du trött på den? Mm. Och nu klämmer jag in en till fråga. När ni var barn, var ni då superbröderna? Och var man trött på det redan då? Ja, det är klart att man får mycket frågor om när brorsan kanske kommer hit eller när jag sa dit och när vi spelade tillsammans. Så det har varit frågor egentligen varje dag om det där. Men det är klart att tidigare så kanske det inte har varit lika mycket snack om att vi var några superbröder hit och dit, utan vi ändå liksom skött vår egna lilla väg typ. Men det var på senare tid när vi började spela kanske samma lag som att det blev att kanske blev lite många granater hit och samma lag. Men nu får vi se, nu möts vi snart. Kommer du gifta bort ditt namn, tror du? För att slippa skiten. Vad sa du nu? Kommer du gifta bort ditt efternamn för att slippa skiten? Nej, aldrig i livet. Men vad får man för odds på att det blir Halmstad för dig nästa klubbadress? Nej, men det är klart att jag trivs jäkligt på Degerfors och Halmstad är en konkurrent till oss kanske i nedre delen av tabellen, så att det kommer bli krig mot dem, men jag trivs väldigt på Degerfors och det är så mycket till att jag ska härifrån. 1,68. men då kanske de tappar sin första plats dock. Vi snackar lite om Halmstad toppar en världslista. Kan du gissa vad det är? Tvåa City. Tvåa City. Tre Gladbach, 4 Athletic Club, tror jag. Inte en blek alltså. De har, vad var det, minst rullians på spelare de senaste fem åren. De har minst antal spelare i laget sen, vad blir det, 2018 eller något sådär. Mm. Ja, det är en jäkla stabilitet i Halmstad. Men du var inte besviken på Patrik Werner då när han inte lockade över Viktor till er? Ja, lite kanske. Jag pratade med Patrik om att jag kanske vill ha dit egentligen båda två. Men det löser sig inte riktigt. Så nu sitter båda två i Halmstad nu. Så att, det blir en liten krock där. Ja, jag förstår.
För Viktor var ju stekhet i Superettan förra året och vann skytteligan med Västerås. Vad säger du om hans utveckling? Ja, det har gått otroligt fort för han. Redan i division 1 när jag spelade med han där så kanske han fick lika mycket läge som man får nu när han spelar matcher, bara att inte bollarna gick in. Men sen när jag klickade så gjorde han ju, tror han gjorde det runt 20 mål också i division 1 året innan och sen 24 mål i Superettan. Så det har ju gått som, ja, jag vet inte, allt har bara gått in. Det är bara klickat. Om ni skulle värva någon ytterligare spelare till truppen, vilken spelartyp behöver ni till Degerfors skulle du säga? Är det en Viktor Granat som ni hade behövt? Jo, men det har aldrig sagt. Jag tror ändå att jag tror att han har passat in ganska bra i vårt lag. Vi skapar ju ganska mycket lägen och kommer till mycket inlägg, så att en stor stark forward hade ju passat bra. Även fast vi har bra forwards i laget så hade han passat också bra in. Men vad sa Viktor själv då? När du måste väl ha legat på och säga, nu får du fan komma över. De där målen som du gör kan du lika gärna göra här borta. Ja, han var nog lite intresserad på att komma hit också. Men han kan inte styra och ställa det. Okay, men är det William som ligger längst ner i syskonhierarkin? Eller hur ser rangordningen ut? Jo, men det skulle du säga. Han är ju inget också, så att det får ju bli så. Är du högst upp? Ja. frågar du dem så säger de annorlunda. Ja, det förstår jag. Men är ni fler syskon? Nej, det är bara vi tre. Troliga succébröder. Ja, men vi pratade med Ola Toivonens far, Yrjö, tidigare i veckan. Och han var inne på det som du säger. Enligt honom är Degerfors en bra anfallare från att hota om platser på över halvan av tabellen. Hur bra är Degerfors 2023 skulle du säga? Vad kliver ni in med för status i Allsvenskan? Vi siktar ju på att komma liksom, med mitten kanske. Vi har ändå varit med ganska länge i vissa spelarlaget och fått många matcher i Allsvenskan. Och fått behållt, inte riktigt alla, men många har vi fått in bra spelare. Så att, får vi till det sista så kan det bli riktigt bra. Ja, ja. Innan vi släpper dig, Gustav, din egen framtid. Hur ser du på de kommande åren? Det känns som att du verkligen har etablerat dig nu som en bra allsvensk back. Ja, men det som jag säger, jag har varit i den här klubben ganska länge och ändå fått många allsvenska matcher i kroppen nu, så att det är klart att man vill ta steget vidare någon gång och den tiden kanske kommer snart. Men jag trivs väldigt på det, för det är en jättebra klubb som passar mig väldigt bra, så att det är inte så att jag kommer stressa iväg, men det är klart att man blir intresserad och tar sig ut någon gång. Degerfors-Halmstad är ju ett möte man ser fram emot. Ja, det blir spännande. Andra matchen är Degerfors. Ja, det är det. Det är det. Ja, kanske då är fotbollsmorgon ska spelas in från Bosna. Det är inte det avtalat. Ja, det får det bli. Det blir kul. Men vilka kommer Päronen heja på då i den matchen, tror du? Vi har faktiskt snackat om det förut och det är faktiskt två det, så att, nej, men jag tror de kommer ha det tufft. Morsan vet i alla fall kommer ha det jobbigt och jag vet inte att hon kan kolla på matchen. Men farsan kan det får bli det som helst. Ja, men Gustav, beklagar starten på intervjun. Men det känns som att, ja, det, är det, känns som att det känns som att det tog sig. Det räddar vi upp, eller hur? Ja, det är... fixar vi. Ja, det blir fixat. Vi släppte maten ganska snabbt då. Att det var, ja, det är okej. Okay. Alltså det är kanske inte favvo, men det är gott. Ja, precis. Jag vet inte vart du har hört det sen. Jag har bara fått från redaktionen. Du gillar tacos precis lika mycket som alla andra. Det sticker alltså inte ut. Ja. Nej, alltså det är ingen värsta grej. Nej, jag förstår. Nu är jag tillbaka. Du har fått information att du tycker om att ha varma skor på vintern också. Kan du dementera eller bekräfta? Det är någon sån här som ligger kvar. Någon som ligger kvar från sån här gammal innebandylag. Favoritmat man svarar på när man var 8. Det har redaktionen grävt fram. Alla äter. Tack för det. Så du har alltså inte sagt i någon intervju tidigare eller någonting? Alltså, många år sedan kanske. Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Om det är nu så att du skulle på något sätt börja bli kallad för taco, precis som Anders Svensson, så får jag be om ursäkt också. Eller tacka. Det kanske blir så. Vad sa du? Tacka? Kan bli så. Tacka oss. Jaha, eller tacka oss. Jag trodde mer att han skulle börja kallas för tacka. Vi kommer kalla dig för tacka oss. Ja, det blir det där. Nej, nu är det rörigt. Tack, Gustav, i alla fall.
För att du var med och pratade med oss. Beklagar den röra intervjun. Men vi fick ut någonting av det. Kanske vår lägsta punkt. Ja, precis. Lycka till. Lycka till, Gustav. Tack. Ha det bra. Hej. Härlig kille. Ja, det... Ja, uppförsbacke direkt med. Precis. Nej, men nu ska vi gå vidare direkt här. Herregud, vad vilken lyx. Ja, vi har ju i våra fredagsprogram ett segment som heter On This Day. Alla som har koll på fredagarna vet ju om detta. Och det innebär ju då någonting som har skett den här dagen för ett visst antal år sedan. Och för 9 år sedan då laddade Tyresö FF upp för Champions League-slutspel när uppgifterna om stora ekonomiska bekymmer framgick då. Laget nådde som senaste svenska lag en Champions League-final men fick säsongen efter inte förnyad licens. Heter det. Stora ekonomiska problem till följd av höga löner till stjärnorna och bristande sponsorer ledde till sist till att klubben försattes i konkurs sommaren 2014. Och vi har sökt representanter från laget 2014 men samtliga har avböjt att delta. Så då gick vi vidare då i åren och 2015 återstartade Tyresö i division 2. Och de senaste säsongerna har laget varit ett topplag i division 1 och knackat på dörren till svensk elitfotboll. Och med oss har vi därför den nuvarande huvudtränaren Robin Karlén. God morgon Robin och välkommen till Fotbollsmorgon. God morgon. Tackar. Hur är läget med dig Robin? Du, det är strålande för att vara 07.50 en fredag. Ja. Men det är ljust ute nu i alla fall. Ja, det är det faktiskt. Ja. Hur går det för er under försäsongen? Ja, ska jag svara på det? Det är lite oklart hur det går faktiskt. Vi kämpar på. Vår första match blev inställd och så hade vi första träningsmatchen i helgen här. Som såg väl ut som en första träningsmatch brukar se ut. Ja. Lite rörigt, men ändå, vi är på rätt väg. Hur länge har du varit i Tyresö nu? Jag gjorde mitt första år 2013 och sen kom jag tillbaka 2015. Men jag har jobbat mestadels i äldsta pojk på junior. Och klev in i damverksamheten 2021. Så det blir min tredje säsong i dam då. Hur var du ändå i föreningen när försattes i konkurs då? Ja, men jag lyckades ändå missa allt. Jag såg inte en damlagsspelare på mitt år där. Aha. Så att jag lyckades missa allt det där stöket. Okej. På något mirakulöst sätt. Men hur mycket skulle du säga att klubben idag präglas av det stöket som du beskriver då? Alltså, egentligen ingenting. Det mesta är väl... Det finns vissa positiva saker som fortfarande lever kvar i att den omstarten som blev 2015 tvingades man satsa på egna spelare och de har ändå vuxit upp i en miljö där Marta och Kristen Press och Seger spelade och tränade. Så de fick ju liksom världsstjärnor som förebilder och som kunde driva dem med deras fotbollsutveckling. Och det har ju vi fortfarande nytta av, för det är fortfarande stommen i vårt lag, de ungdomarna som växte upp under den här tiden. Så att den positiva aspekten finns kvar. Sen så dyker vi upp i sådana här sammanhang, titt som tätt, att någon från föreningen får prata om någonting bara för att det hände saker för en massa år sedan. Så att vi syns och hörs, så det är väl positivt. Hellre det än att vara Älvsjö AIK liksom. Men vi ringer ju ändå upp, som sagt, gör det att det försämrar det möjligheten att värva spelare för att det ändå finns på näthinnan för folk, till exempel, eller sponsorer eller sånt? Sponsorer verkar vara lugnt. Vårt största hinder att värva spelare är att det tydligen är för långt att åka från Gullmarsplan till Tyresövallen. Så det är det vanligaste nejet vi får, att man inte orkar pendla. Så att det är väl kanske snarare då spelare som kommer utifrån Stockholm. Vi har norrlänningar. Det är väl rimligt att de tittar på oss först innan de tittar på andra klubbar, för att de vet vilka vi är liksom. Så. Sen om man ska prata om någonting negativt, så är den vanligaste frågan vi får, eller jag får i alla fall, när man säger att man är verksam i Tyresö FF, det är ju, ja, finns ni kvar? Ni har ju gått i konkurs, så att det ryktet lever ju fortfarande kvar. Eller ryktet, inget rykte. Det händer ju. Men den bilden lever ju fortfarande kvar, så får man förklara att det där var ett sidoprojekt, en parentes i klubbens historia, om man ska vara ärlig.
Men det är samma logga och samma dräkter, eller är det någon så här nystart? Valde man att ändra någonting i nystarten? Nej, utan aktiebolaget försvann och föreningen var kvar. Ska man, det var ju ett sidoprojekt som drevs av individer, ingenting som föreningen drev liksom. Mm. Så att det enda som hände var att alla storstjärnor försvann och vi började om på samma nivå som klubben startade på innan de här pengarna kom in och de här personerna började driva liksom. Mm. Ja. Mm. Men är du / ni trötta på att media ofta tar upp detta när det kommer till huset? Nej. Eller trötta på. Det blir ju... Syns man så finns man. Så att, jag ser egentligen bara positivt på det. Att det blir... Alltså, det spelas in en podd om Tyres FF. Ja, men det handlar om Tyres FF. Ja. Det blir en artikel i Expressen helt plötsligt om Tyres FF. Och jag sitter här som representant för Tyres FF. Så att, det ser jag som positivt. Mm. Vad har ni för målsättningar nu då, kommande åren? Ja, det är lite oklart. Klubben i sig har ju ingen resultatmålsättning vare sig för oss eller för herrverksamheten. Utan klubben vill att vi ska fostra egna spelare till våra seniorlag. Och att vi ska göra det så pass bra att vi når sportslig framgång genom det. Eller att vi, som vi har varit duktiga på damsidan nu, att vi fostrar elitspelare via vår seniorverksamhet. Så utmaning för oss som är i damlagsverksamheten nu, det är ju liksom balansen där. Okej, vi ska fostra egna spelare som tar klivet upp, men vi ska också få det liksom att kitta i någon form av resultatmässig framgång. Det är inte nått hela vägen fram om man tittar de senaste 5 åren, utan vi är nästan där och ser någon spelare som blommar och så går hon till Djurgården och sen så måste vi börja om och så fostrar vi nästa och så blommar hon och så går hon till Bayern. Så det vore ju fint om vi kunde behålla någon av dem ett år, så vi kanske har 2 stycken sådana här high potential-spelare samtidigt. Eller om vi är skickliga nog att fostra, utveckla flera spelare samtidigt så att vi kan få en sportslig effekt på det. Mm. Det låter som att ni försöker jobba lite mer långsiktigt då, tolkar jag rätt då? Absolut, absolut. Sen vore det vore ju fint om någon kunde komma med 12 miljoner igen. Seger på mittfältet. Vi ser vad vi kan göra. Ja, precis. Vi ska se fotbollsmarknaden. Dra i lite trådar. Ja, det ska vi göra. Men Division 1 på damsidan har förändrats lite. Det är 6 serier med 12 lag har blivit 3 med 14 lag. Vad säger du om den förändringen? Det äntligen kan man väl säga. Pratar man utveckling, så att åka och möta Sätra på en för liten bollplan och vinna med 8-0 är ju inte jätteutvecklande eller inspirerande. Så nu blir det ju egentligen liksom fotboll på riktigt. Mm. Det är ju bara topp 5-lag från de gamla Division 1-serierna som nu ingår i de nya Division 1-serierna. Så att det kommer ju bli en konkurrens på en helt annan nivå. Sen svårigheten i det, var står vi i den nya konkurrensen? Vi vet var vi stod i den förra. Hade ni frågat mig i den gamla konkurrensen vart vi står, då hade vi ju varit ett topp 3-lag liksom. Vad är vi nu? Är vi fortfarande ett topp 3 i ny konkurrens, eller är vi topp 8, eller är vi, jag har ingen aning. Så det ska bli jättespännande. Spännande. Vad är dina ambitioner då själv som tränare? Jag vill ju så högt som möjligt såklart, och jag ser detta som en jättebra verksamhet att vara i nu i ett seriöst lag med seriösa spelare, med en bra mix med spelare som spelar på högsta nivå och spelare som vill spela på högsta nivå, och en förening som pushar mig och ger mig stöd att utvecklas och göra det jag vill. Så men ambitionen är ju att gå högre, antingen med föreningen eller att föreningen blir språngbräda för att jag ska gå högre själv liksom. Är det någon av spelarna som var där, av de större namnen, som har varit eller funderat över att säga, vända hem och kanske varva ner i Tyresö senaste åren? Den bron är nog inte bara bränd, den är nog sprängd och återvunnen, tror jag. Ja, där är det över. De skildes väl inte som vänner riktigt. Nej. Sen har vi ändå, det är ändå personer som var verksamma där som ändå har bidragit på något sätt. Mer kopplat till personliga relationer, som att vi var på någon utbildningsresa i Madrid för massa år sedan. Men då är det Vero Boquete
som höll i den. Inte för att hon kanske kände någon lojalitet till föreningen som svek henne, men personer i föreningen var ju fortfarande kvar som hon hade relation till. Jag har fått en jättebra relation med Tony som var tränare till exempel, så han pushar mig och hjälper mig mycket. Sådär, så att de effekterna finns kvar, men jag tror ingen spelare kommer vi se röken av. Det är okej. Ja, vad tråkigt. Men jag försöker alltid att i någon mån försvara Östersund. För att det finns så mycket, det är så tajt åsiktskorridor där. Man ska hata Östersund och sätta upp klibbor överallt på grund av deras ekonomiska oegentligheter. Jag vet inte om de här sakerna går att jämföra. Men kan inte du, kan man ge oss den positiva sidan av det där, den där perioden? Alltså, på samma sätt som Graham Potter var ju objektivt en bra tränare i Östersund. Ja. Pengar eller inte. Vad var det som funkade om man tar bort fusket? Mm. Vad var framgångsfaktorer? Kort fråga. Ja, men framgångs... Ska man översätta det till herrfotboll, som Messi var i Sverige, som Marta spelade i Sverige. Mm. Christian Mess var i Sverige, Caroline Seger var i samma lag, Sembrant var i samma lag. Det var ju liksom ett Galacticos som skapades med så små medel ändå. Och den effekten det fick på flickfotbollen framförallt, runt omkring, med att de fick de här stora förebilderna, stora namnen som förebilder som nära inpå, var ju positivt för oss, men också för klubbar och spelare runt omkring liksom. Så det tycker jag är en positiv sak i det här. Men var det också en dödsstöt för många flickfotbollskarriärer också, när det här luftslottet sprack? Var det folk som la av i sorg? Nej. Det vet jag inte. Nej, inte heller. Men bara från vår organisation, så dels så blev vi ju, de ålderskullarna som var i en relevant ålder under den här tiden, det blev en bra ålderskullar. Vi kan se Rytting Kaneryd var en sån till exempel. Mm. Pauline Hammarlund var en sån som var här. Så att för oss och spelare i vår organisation så var det bara positivt. Sen att de försvann, ja, men då fick vi 20 nya A-lagsspelare på 2 sekunder liksom. Ja, men Robin, stort tack för att du var med och stort lycka till framöver. Tack själva, ha det bra. Trevligt hemma, hej. Tja. Ja, vi går direkt på en kort paus. Och när vi är tillbaka, då har vi Daniel Kärnström i studion. Sen så ska vi dessutom också prata med Tim Rönning, 8:30. Underbart. Det blir fint. Vi är alldeles strax tillbaka. Sitt kvar. Vad betyder det där? Det är någon sorts form av taktik där kanske. Han kanske bara vinkar. Kom igen nu! Vad trevlig den nya killen. Men om vi hoppar tillbaka till Bologna då, och det är ju ändå Thiago Motta som har tagit över det där laget, och man ligger sjua, va, i ligan. Man slår inte här i helgen. Alltså, bara hur han avslutar matchen igår när det liksom är dags att byta. Alltså, det var ju inte aktuellt att byta in Arnautovic, men då byter han in en 18-årig Raimondi då, en 18-årig centertank då, helt... Det står ändå bara 1-0 och så vidare. Alltså det tyder ju på ett självförtroende som är... Det vill man ju ha, hans självförtroende. Ja, det är någonting med utstrålningen, tycker jag då i alla fall, på bortsett från taktiska grejer och hela det paketet. Men han har en utstrålning som är intressant. Mm. Det är inte så mycket liksom att det är något taktiskt han gör. Jag tror att det är mer lite du är inne på, liksom ledarskapet som han är inne på. För tittar vi på sättet att spela fotboll så är han väldigt mycket för liksom det raka spelet. Inte det långa bakom, utan ganska tydligt upp på en nia. Då har vi sett Mourinho med sina anfallare tidigare, med Diego Costa, med hjälp mig, Drogba tidigare. Så det är ganska mycket där liksom bollar upp eller bollar in tillbaka spel och sen får löpningar på yttrarna. Så att ingenting liksom från den andra världen, tycker jag, som ganska enkelt, väldigt konsekvent är det. Nu med Barrow där uppe, tidigare Arnautovic, med lite med den spelartypen. Vad hette han, ynglingen som kom in här? Raimondi, stor fysisk. Så att det är lite den spelartypen man pratar här uppe. De mår ju bara bättre och bättre as we speak. Alltså det är ju...
ha ett sånt momentum. Det vet ni själva. Mm. När man behöver inte vara idrott det handlar om. Men man, när man är i ett momentum och livet leder. Men fan, det är ganska nice, eller hur? Va? Så att, men han är på riktigt, den här mannen. Så är det. Det är, och rak i ryggen är han också. Då är vi tillbaka här i Fotbollsmorgon. Jag sitter här, heter Axel Insulander, och Fabian Ahlstrand sitter till vänster om mig. Sen har vi Robin Berglund och nu också Daniel Tjärnström. Välkommen! Tack så mycket. Jag sa till Fabbe att den där muggen, den är nästan inte okej att ha längre i studion. I Djurgårdskoppen. Nej, men jag har stor respekt för Tjärn. Superdiplomat. Mm. Hur är läget med dig, Tjärn? Det är bra, tack. Själv då? Eller själva då? Jo, det är bra. Mm. Vi har haft en trevlig första timme här i programmet, skulle jag säga. Mm. Men Daniel, du är född och uppvuxen i Karlskoga. De första fotbollsskorna snördes på i Bråtens IK. Proffskarriären tog fart i Degerfors och sen Örebro. Och sen 1999 så flyttade du till Stockholm och till AIK. Och där blev du sedermera evig kung i de svartgulas värld. Så här, det är väl fint. Känner du dig som evig kung i de svartgulas värld? Nej, det gör jag inte. Jag tänker inte på mig själv i de termerna, men det du radade upp, det var ju korrekt. Ja. Alltså, vilka anhalter jag hade på vägen till AIK. Ja, ja. Ja. Vad gör du idag till att börja med? Jag jobbar på ett gym i Bromma. Okej. Okay. Ja. Som tränare och lite, ja, vad ska man säga, ta hand om den dagliga driften där kanske, ja. De dagarna jag är där. Ja. Ja. Ingen fotboll alls. Nej, det var länge sedan. Inget som är någonting som du är sysslar med? Ja, jag vet inte, jag ska inte säga att det aldrig kommer ske igen, men när jag slutade för 10 år sedan nu så kände jag att jag var ganska mätt. Eller jag ville bort från den världen lite grann. Jag hade levt det livet hela mitt liv, kändes det som. Men det är inte omöjligt att jag hamnar där igen. Vem vet. Jag har ju behärskar hyfsat och sådär. Även om jag inte är så uppdaterad. Jag tittar inte så vansinnigt mycket på fotboll nu längre. Men kunskap har jag väl i alla fall. Lite grann. Hur såg du på tiden efter fotbollen de sista aktiva åren? Alltså, vad hade du för tankar, vad du ville göra? Och sånt? Nej, jag visste inte. Jag visste inte det. Jag höll på så länge jag kunde. Jag var 39 när jag slutade. Jag hade, det är väl många som känner så, tror jag. Inte riktigt vet vad de ska göra istället. Så jag trevade mig fram några år där. Visste inte riktigt vad jag skulle göra. Och så hade jag sparat lite pengar så hade jag ska klara mig och sådär ett tag. Men ja, till slut så hittar man rätt. Mm. Det ordnar sig. Ja. Mm. Jag hade en annan fråga som man borde prata med någon annan. Jag var inte så rätt den tiden. Men det borde ju finnas utrymme för syokonsulenter. Det känns så himla ofta att folk inte tar tag i de där frågorna under karriären. Och sen så... Ja, men samtidigt är man ju... Man är ju vuxen, det är vuxna människor. Man får väl ta tag i det där själv lite grann. Mm. Jag var väl lite naiv kanske också. Plus att jag var lite villrådig så där. Jag visste inte vad jag skulle ersätta fotbollen med. Det var ingen deprimerande tid, men det var lite, ja, visste inte riktigt vad jag skulle göra, som sagt, men testa lite olika saker och så där. Mm. Vad var det du kände att du ville bort från, alltså kring fotbollen? Nej, men inte så att jag vantrivdes, verkligen inte. Om jag hade kunnat fortsätta några år till så hade jag säkert gjort det. Men, och det hade jag väl kunnat i teorin, men jag kände inte att jag ville spela någon annanstans. Nej, men det var bara, det är ju en livsstil som man lever. Mm. Och jag ville testa någonting annat helt enkelt, kände jag. Det var väl mer det, inte att jag nu ska jag bort från fotbollen. Nej. Det var mer att nyfikenhet kanske. Mm. Minns du någonting du passade på att göra direkt efter? Det är så länge sedan, 10 år sedan. Ja. Vad gjorde jag då? Nej, jag var ledig ett tag. Mm. Gjorde ingenting. Nej, men kanske reste lite grann och sådär. Brände lite pengar på det. Nej, men jag tog det lugnt ett tag. Jag var ledig. Jag gjorde ingenting på ett år kanske. Nej. Hur mycket har du saknat det? Va? Hur mycket har du saknat det? Fotbollen? Jag tänker inte så mycket på det nu längre. Men
direkt efter när jag slutade, då jobbade jag ju kvar i AIK på marknadssidan kan man säga. Då gick jag ju på matcher och sådär, alla hemmamatcher. Och då känns det lite konstigt att sitta på läktaren, att man var på fel plats. Man ville vara där nere liksom, men ja, nu ser jag inte lika många matcher. Jag går på några matcher, jag ser de flesta på tv och så, men jag är inte på Friends så ofta. 4-5 matcher per år kanske. Okay. Jag tänkte på det när du la av. Vi slår av mitt under säsongen. Mm. Var det inte så? Det stämmer. Augusti 2013 var min sista match. 3 augusti. På min födelsedag, det är därför jag vet. Så det var stort för mig den dagen. Och hur kom det sig då att det var, blev så? Jag vet inte, det var inte mitt beslut. Det var jag fick, jag tror det var Jens T. Andersson som var sportchef då. Han sa det bara, din sista match blir Elfsborg hemma den 3 augusti. Och då, okay. Då blev det så. Hur långt innan fick du det beskedet? Ja, det var några månader innan. Okay. Men du hade kontrakt genom... Nej, jag skrev, eller ja, det var, vänta nu, jag måste tänka tillbaka lite grann. Jag måste ha vetat inför säsongen, för vi skrev ett halvårskontrakt. Okej. Okay. Ja. Det visste jag nog i god tid innan. Mm. Hur länge hade du fortsatt om du själv hade fått bestämma då? Alltså, jag tyckte att jag hängde med fortfarande och sådär. Och kroppen, jag hade lite små skavanker sista säsongen, men jag hade ju inga skadeproblem så. Jag höll ju. Kroppen höll fortfarande. Men ja, jag hade väl kunnat ha fortsatt några år till. Samtidigt så fick jag inte spela så mycket. Vilket jag har perspektiv på och förståelse för. Att man satsar hellre på någon som är på samma nivå som är 20 år yngre naturligtvis. Så det förstår, har jag full förståelse för. Men det tar ju bort lite av drivkraften och glädjen och att hålla på när man bara tränar. Mm. Mm. Du är ju AIK-kung, men när du ser tillbaka på karriären, känner du att det var rätt beslut att stanna i klubben så länge, eller önskar du att du hade testat fler klubbar? Nej, jag kände nog ganska snabbt när jag kom. Alltså jag ska spela i Sverige i Allsvenskan, så såg jag ingen anledning att byta. Det var väl, jag hade väl som alla andra unga människor en dröm om att få spela lite grann i ett annat land. Mm. Det blev det inte så, men och av den anledningen så försökte jag hålla mig kvar så länge jag kunde i AIK. Då. Mm. Det var ju en sån otroligt intressant AIK-karriär med Champions League-spel 99, åka ur Allsvenskan 2004, vinna guld 2009, alltså den här Berodalbanan. Mm. Var det någon gång i AIK du hade så här, du stod inför ett vägval. Vad ska jag göra? Ska jag byta nu? Eller jag tänker till exempel när ni åker ut. Inte när vi åkte ur. Men 2008 var det väl. Det var väldigt turbulent också. Det var Rickard Norling i sparken. Och, ja, det blåste rejält och sådär. Och då kände jag väl att i slutet av den säsongen att jag var på väg ut. Att jag var mycket på läktaren. Inte ens med i truppen och sådär. De behöver ju inte säga det, man märker ju det. Man är ju inte dum liksom, så förstår jag. Okej, jag behöver nog kanske söka alternativ här nu, för jag vill inte sluta spela än. Och då var jag på väg till Örebro faktiskt. Det var relativt nära en övergång, men så hände en massa grejer där. Micke Stare kom in och han ville att jag skulle stanna kvar. Och då, samtidigt som det här med Örebro rann ut i sanden lite grann på målsnöret kan man väl säga. Och det var väl tur det, det är jag glad för idag. För annars hade jag missat SM-guld och allting. Mm. Ja, precis. Ja. Men vi pratade lite här om så här, klubblegendarer och att de exempel man tar upp på en internationell nivå kanske som en Totti och Gerard och Maldini och sådana. Vad tror du, för det var ju inte så många. Vad är det för egenskap som krävs för att man ska stanna så länge? Oh, det är en svår fråga, jag vet faktiskt inte. Jag kan bara tala för mig själv. Att jag, som jag sa tidigare, att jag kände att jag trivdes bra. En stor yttre press som man har. Och, men det fungerar som en drivkraft för mig. Att man har den där pressen på sig utifrån och även från en själv då. Att man är på tårna hela tiden och hela tiden försöker göra. Jobba hårt i alla fall. Gör jobbet ordentligt, sa Stuart Baxter alltid.
Och det gjorde jag det försökte jag alltid göra, även om det gick dåligt så att säga. Så jobba hårt kunde man alltid göra. Och, men vad som... jag kan inte tala för någon annan. Jag har bara känt att här vill jag stanna. Ska spela i Sverige och på den här nivån då... Ja, då ser jag ingen anledning att söka mig någon annanstans. Nej. Jag kände aldrig någon form av bekvämlighet att du spelade i AIK så länge. Jag tänker stämpla in och stämpla ut samma träningsplan. Och så här, var det något år eller period du kände att men här är, nu är jag lite bekväm med här? Eller, negativt om... Nej, så kände jag aldrig. Sen går det går ju upp och ner. Det är inte kul när det går dåligt naturligtvis. Nej. Jag var ju med och åkte ur och så. Och, ja, det blåste rejält ibland. Men... Det lär man sig tackra och klara av. Det måste man klara om man ska spela i ett lag som AIK. Det är inte bara AIK, de här stora klubbarna. Och även de mindre kanske också. Men det är jobbigt när det går dåligt. Men när det går bra är det 10 gånger, kanske 100 gånger roligare än om du spelar i ett mindre lag. Vill jag påstå. När tycker du själv att du var som bäst? Det är svårt att säga. 99, mitt första år i AIK var ett bra år. Då kom jag direkt från Örebro och då hade det gått också bra ett par säsonger. Sen gått upp och ner där också. Så gick det lite sämre några år. Det kan jag väl erkänna. Jag var in i mitt fältare. Det är där jag är som bäst. Eller var som bäst tycker jag själv. Sen fick jag spela en del vänsterback och yttermittfältare. Och där är jag inte... jag kom ut till min fulla rätt på de positionerna. Sen kom jag tillbaks in på centralt mittfält 2005. När Norling och Nibosha Novakovic kom tillbaka till Superettan. Då började det gå bra igen. Och du var väl väldigt bra i Superettan? Ja... det är min bild av det i alla fall. Ja, men det var en bra säsong. Ja. Det var det definitivt. Och sen var det några år därefter, 2006, 2007. Som gick bra också, tycker jag. Ja. Och sen... Ja, 2008 som sagt, var jag på väg ut, bort, kände jag. 2009 var ju SM-guld ett bra år. Även om jag inte spelade från start. Kanske hälften av matcherna då. Så var det ett underbart år. Från början till slut. Och sen hade jag ett par säsonger när jag var äldre också. 35 plus som jag är nöjd med. I de där åren som var 2006-2007 som man liksom formades. Då, vi är ju jämngamla. Jag var 11 då. Kommer ihåg där ditt mål mot Djurgården 2006 även det. Ja. Den är efter 5 minuter. AIK. Det året ni var tillbaka. Ja. I Allsvenskan och just det. Där AIK borde vunnit SM-guld om. Ja. Det hade gått rätt i Borås. Ja. Ja, det var synd. Det var ett väldigt bra år också. Ja. Vi fick igång något slags momentum under 2005 där. Från att vi åkte ur en katastrof 2004 så kom vi igång igen. Och det rullade bara på in i nästa säsong 2006. Så var vi nära att vinna. Det var synd. Ja, det var det ju att inför sista omgången så hade AIK Malmö hemma va på Råsunda, vill jag minnas. Det stämmer. Eller hur? Ja. Och Djurgården mötte Elfsborg borta. Elfsborg var ju, Elfsborg mötte Djurgården kanske. Med tanke på att då var de slog etta. Absolut. Men jag menade bara att det var just Djurgården. Och ni behövde ta poäng åtminstone va? För att AIK skulle vinna. Exakt. Ja, jag pratar alltså ur AIK-perspektiv här. Elfsborg behövde vinna. Ja, precis. Men så var det någon tveksam straff där i slutet, kommer jag ihåg. Eller så, är det något mer från karriären som gnager, som sitter kvar? Så fan, det hade ju... Nej, inte vad jag kan komma ihåg. Jag kan väl tänka att det fanns inte den här... nu är det ju så noggranna med allting nu. Jag kommer från den här gamla skolan när jag var ung. Det var ju... lite ut och köra bara. Lite mer så. Man kan tänka ibland om jag var 20 idag. Hur hade det gått då? Sådär. Men var sak har sin tid. Och det är ingenting som jag ångrar. Eller, man kanske blev lite bekväm ibland.
varit lite mer noggrann kanske med vissa saker. Inte för att jag misskötte mig så, men man kan alltid vara mer noggrann. Det här kan jag tänka ibland på. Kost och såna här saker. Det fanns inte den kunskapen och så. Nu är det ju oerhört noggrant. Ja. Mm. Det var så ät vad du vill. Du springer ändå bort det. Sådär. Det var lite den... Ja. Men ger man inte det ut till dem? Alla andra är ju likadant. Va? Ger man inte det ut till dem? Alla andra jo, kan, jo, jo, absolut. Så var det säkert. Mm. Absolut. Men det är intressant det där hur... Man brukar alltid prata om att fotbollen utvecklas. Och att ja, men de senaste 15 åren har gått väldigt fort. Fotbollen har gått framåt. Mm. Är det några saker du kände så här med fast han var? Vad var det som utvecklades under när man är mitt inne i det så jag tänkte inte så mycket på sådana saker. Utan det sker successivt hela tiden. Skillnad om man kanske, inte vet jag, om man är som 20-åring och ute i Europa någonstans, så kommer man hem 10 år senare. Då kanske man märker en markant skillnad. Men jag... märkte inte det. Det var bara en massa olika tränare som jag hade under AIK-tiden. Nästan lika många tränare som jag hade säsonger. 14 säsonger gjorde jag. Och var tränare har sätter sin prägel på hur man ska spela och träningar och allting. Så det förändrades ju hela tiden på det sättet. Men utvecklingen hade jag inget riktigt grepp på. Mm. Men det är ju kul det där, för om man ser något highlights-paket från 99, så ser man att ja, men kärnor springer runt där. Mm. Och så ser man en match från 2012. Det känns som att det är olika sporter nästan. Mm. Men ändå så är det, finns det samma spelare, vilket sånt är ju ändå fascinerande. Ändå. Ja, men så är det ju. Om man ser en match, som du säger, för 20 år sedan jämfört med 20 år senare, då ser man ju en tydlig skillnad. Ja. Men när man är inne i det, i alla fall jag tänkte inte... Nej. Nej. För det ändå, ja. Men jag tänker vi måste prata lite om 2009 också. Just med tanke på hur den säsongen avslutades. Ja. Men till att börja med bara, kan du beskriva säsongen och det laget som bärgade det där SM-guldet? Ja, det var bra dynamik, bra spelare. På något sätt så... från året innan då, som var väldigt dåligt. Och det var blåst rejält och Norling fick sparken och Ola Andersson fick gå och Nibosha, jag kommer inte ihåg om han klev väl av han med tror jag. Så kom Star in och sådär. Men så plötsligt så fick vi igång det igen och jag vill minnas att vi fick en bra start på säsongen. Det brukar vi inte ha så ofta. Det går trögt i början. Ja, sen rullar det bara på. Man kommer in i sånt där momentum eller flyt. Det känns nästan som att man inte kan förlora. Och den känslan hade vi, vill jag minnas. Mm. Och sen drog det ihop sig till avslutning. Och man märkte ju att det kan bli en helt avgörande match i Göteborg. Göteborg låg etta och vi låg tvåa. En regelrätt seriefinal helt enkelt. Mm. Det är helt osannolikt att det skulle kunna hända på det sättet. Men det gjorde det. Och ja, en bra avslutning på säsongen. Kan man säga. Ja, det var ju, för alla som inte hänger med så var det ju du då som avgjorde med 2-1-målet. Ja. Även om, vi kryss. Ja, kryss. Vi hade vunnit med kryss också. Eller hur? Ja, ja. Kryss hade räckt. Men du satte spiken i kistan med det där målet. Djurgården slog 2-0, vann med 2-0 mot Kalmar och fixade kval. Sista samma gång. Ja, just det var ju fantastiskt AIK. Bayern åkte ur också. Men kontrast. Ja, det är kontraster. Men det där målet. Hur ofta pratar folk med dig om det där målet och hur ofta tänker du på det själv? Jag tänker inte på det så ofta nu längre, men det är de få gånger som det kommer fram någon numera. Man, då är det väl det första de tar upp nästan. Mm. Så är det. Det är inte 2 pers om dagen? Nej. Långt 2 pers per år håller jag på att säga. Va? Nej, så är det inte riktigt. Nej. Men det händer då och då. Ja. Du rör du inte i barmiljö? Eller vad tror du? Eller är du utomlands? Det känns som att jag tar upp det här 2 gånger om dagen. Ja. Jättekonstigt. Jo, men det händer absolut. Men jag vet inte hur ofta det händer, men ja. Vad säger du då när folk tar upp det och vill prata om det? Nej, men då pratar jag gärna om det. Det är inga problem. Nej. Det är bara kul. Ja. Men hur...
så tog jag fråga hur det kändes, men jag vill bara liksom, kan du beskriva målet och allt runt omkring det bara på något sätt? Vad ska jag säga? Hela den matchen och förberedelserna inför matchen hade någon slags gyllene skimmer över sig. Det låter kanske larvigt att säga så, men det kändes verkligen så. Mm. För att nu är det något stort på gång här. Det, som jag sa tidigare, och som ni vet, en helt avgörande match. Vilka som ska vinna Allsvenskan 2009. Och jag visste väl på förhand, eller jag visste inte säkert, men jag var ganska säker på att jag skulle starta på bänken. Vilket är helt okej naturligtvis, det förstår jag. Men jag hoppades att jag skulle få hoppa in, få vara på planen. Och ja, framförallt om det var så att vi märker att vi ska vinna här nu, så skulle jag vilja vara på planen när slutsignalen går. Så kom vi, jag och Kenny Pay, vi kom in med en kvart kvar, kanske 20 minuter, en kvart kvar. Och ja, målet, jag vet inte, det var... De hade gått ner på trebackslinjen i Göteborg, för de var ju tvungna att göra mål. Och jag var yttermittfältare. Smög fram på kanten där, och det kändes som att de hade glömt bort den ytan lite grann. För jag var helt sopren. Så Dulle Johnson gör en chip. Perfekt. Ja, tänkte jag, en bra mottagning nu och så träffa mål. Det var det jag tänkte. Jag tänkte inte att det skulle göra mål, men kanske blir retur eller någonting. Alltså gick den in, och det var overklig känsla. Ja. Jag hade inte gjort mål, tror jag, på sen 2006. Jag tror det var Djurgården. Ja, det var det målet. Ja. Det var ju ett snyggt mål. Ja, det var med högern dessutom. Det har aldrig hänt förut. Nej, men det var overkligt, och då visste jag ju, nu är det klart. De gör aldrig två mål på 5 minuter. Det var 85:e, tror jag. Och det var 86:e minuten eller någonting. Så det var... jag brukar säga att om det är kul att spela fotboll, och det är kul. Det är kul man leder med 4-0 och en kvart kvar. Då kan man njuta av det. Framförallt på hemmaplan. Och nu var det ju... Nu kunde man verkligen njuta de sista minuterna. Ja. För att bara hålla tätt här, så är det över. Liksom. Har vi vunnit SM-guld. Så det var en ren glädje liksom. Resten av matchen och dagarna därefter. Mm. Men vilket jäkla mardrömsläge att hoppa in i, tänker jag. 75:e minuten 1-1. Känns som nästan som man har allt att förlora. Eller vad känner man hoppa in där? För det är ju mer så här, nu ska vi försvara den här. Nej, jag minns det som att jag ville så gärna in. Och jag var inte nervös alls. Nej. Jag var in och köra liksom. Det hade nog varit värre om det var tvärtom. Att vi var tvungna att forcera in ett mål. Då skulle det nog kännas annorlunda, tror jag. Men du har fått mycket kärlek från supportrarna under din tid i AIK. Hur viktig har den varit för dig? Ja, oerhört viktig naturligtvis. Det är ju... vad ska man säga? Stort engagemang och också stor press. Som jag sa tidigare, så var det en drivkraft att hela tiden försöka göra sitt bästa och jobba hårt. Men kärlek, absolut. Det är underbart. Mm. Så det har betytt mycket och betyder mycket än idag. Mm. Jag minns under, vi pratade om när du slutade där, att det var ju väldigt fint och väldigt väl arrangerat och väldigt mycket avtackningsceremonier och sånt där. Men jag minns att jag också tänkte så här, att om du var bekväm med det och var så mycket i centrum som du var då? Nej, absolut. Nej, jag är väl inte den som vill stå i centrum så mycket. Håller mig gärna lite grann i bakgrunden. Men vid ett sånt tillfälle så omfamnade jag det. Mm. Och försökte njuta av det. Jag njöt av det. Det var en underbar avslutning. Och det var ett minne som jag alltid kommer... Ja, som jag bär med mig resten av mitt liv liksom. Men just där och då så tyckte jag inte att det var besvärligt på något sätt att stå i centrum på det sättet. Mm. Det är lite som Per Karlsson. Det känns som han verkligen intalade sig att nu ska jag ta in det här och njuta av det här. Att det här är min stund. Det sa han ju lite själv också, att han kanske inte var helt
bekväm med det, men nu har han lite, som du säger, valt att omfamna och försöka faktiskt acceptera och förstå att nu, jag förstår att jag kommer bli i centrumläge nu. Ja, det är centrumläge nu. Ja. Men Kärna, vi måste börja runda av redan tyvärr. Ja. Det går fort, men lite mer om relationen idag, till AIK idag då. Vad tror du om säsongen 2023 av det du har hunnit eller kunnat ta del av? Jag tror alltid på AIK inför varje säsong. Det gjorde jag som spelare och det gör jag även nu som supporter. Så det har väl goda chanser att vara med och slåss om guldet. Det skulle förvåna mig om det inte blir så. Mm. Sen kan man aldrig veta på förhand hur det ska gå. Men ambitionen finns där och min tro på laget är intakt. Mm. det känns skönt. Väldigt skönt att höra. Kärlek fortfarande. Men har ni någon sista fråga som ni vill ställa? Eller ska vi... Det så många frågor. Man skulle kunna sitta kvar här långt. Så mycket minnen och dåliga minnen. Tack för allt kanske. Ja, precis. Ja. Tack. Tack detsamma. Ja. Nej, det var jättefint att ha dig här. Ja, tack. Det är kul att vara här. Ja, och välkommen tillbaka. Tack. Vi ska faktiskt, som sagt, gå vidare nu i programmet då och tackar av Daniel. Och så ska vi ta och prata med Tim Rönning som ju är... fotbollsmålvakt i Elfsborg. Ja. Det ska bli fint också. Vi har någon på länk. Vi ska ta fram honom här alldeles strax. Ja. Han har kommit från Kilafors och har imponerat stort i Elfsborg sedan genombrottet 2019. Och har redan hunnit göra sig ett namn i fotbolls-Sverige. Med sina 201 centimeter står han redo att ta Elfsborg under sina enorma vingar in i Allsvenskan för att sedan själv flaxa vidare ut i Europa. Alltid så fina beskrivningar här. Om man läser det direkt, de är påhittiga i redaktionen. Ja, god morgon Tim. God morgon. Till att börja med då, hur mår du idag Tim? Jo, men det är bra. En tidig morgon här, vi ska ta lite prover och så inför säsongen nu, så jag kunde trycka in detta innan proven här nu, så det ska bli kul. Ja. Vad är det för olika prover som ska göras? Ja. Det är väl blodprover, det är EKG och så vidare, så vi är friska allihopa. Har du bra blodvärden? Ja, det hoppas jag. Hoppas jag med. Det är dålig koll på sånt, men jag hoppas. Det är svårt. Du Tim, till att börja med här då, vad tycker du om Borås som stad? Fantastisk stad. Jag flyttade hit när jag var 16 hade jag fyllt. Mm. Så jag har bott här i många år nu och en helt fantastisk stad. Så det är inte mycket att klaga på här. Klipper du dig i den där tvåvåningssalongen? Den enorma. Enorma salongen. Alltså det är en tvåplansfrisör. Det är ovanligt, får man ju säga. Att man kan klippa sig i två plan. Ja. Jag tror vi har två sådana salonger faktiskt. Va? Så en av dem faktiskt. Vad säger du? Så, ja. Stoppa pressarna. En nystartad. Okay. En nystartad salong. Jag bara gratulerar. Ja, spännande. Men lite, nu ska vi prata lite fotboll också Tim då. Förra säsongen lite berg-dalbana både för dig och för klubben. Många som har snackat upp Elfsborg på förhand. Sen blev inledningen av Allsvenskan förra året inte jättebra. Vad har ni putsat på inför den här säsongen för att det ska bli en bättre start på Allsvenskan 2023? Ja, men nu när vi inte var med i cupen heller så har vi lagt väldigt mycket fokus på delar man kan lägga mer tid på. Pressspel, hur vi försvarar vår egen box. Så att vi inte är med i cupen så får man ju hitta något annat positivt i det. Ja, men slipa på de här små detaljerna som krävs för att vi ska göra det ännu bättre. Och jag tror det kommer bli stor skillnad i vårt spel nu när vi kommer dra igång premiären här sen. Det är ju superintressant med er, för ni gjorde ju en ganska stark höst.
Och som du säger, ni är inte med i kuppen. Det är inte så många som pratar om Elfsborg. Känner ni det själva att ni slår lite underläge inför säsongen? Ja, så har det väl varit i många år, tänkte jag säga. Även när vi kom två och så var det inte jättemycket snack om oss. Så att, vi tycker väl det är ganska skönt att, att vi ligger där i tysta och jobbar. Och, folk ser ju hur vi kan spela fotboll och när vi gör det som bäst, då är vi riktigt bra. Men känner ni att det är just att inte vara med i kuppen, att det finns ändå vissa eller många fördelar med det? Ja, det beror väl lite på hur man ser det själv. Men det är väl den känslan vi har i laget. Att nu är vi inte med i kuppen, det är ingenting vi kan göra åt saken. Och då får vi välja att fokusera på de bitarna vi vill jobba på för att vi ska göra det ännu bättre nu i Allsvenskan som kommer. Mm. Kan du ge oss några lite mer konkreta detaljer på då, vad ni jobbar på? Nej, men som jag sa, vi hade väl lite problem i egen box förra året. Det var väl lite för enkla mål vi släppte in. Vi skapar ju väldigt mycket, men ska man släppa in 3-4 mål varje match så måste man göra 5 också. Och det blir tufft att vinna fotbollsmatcher i så fall. Så försvarsspelet framför allt. Mm. Mm. Är det någon spelare du tycker har utmärkt sig i år? Som du känner att den här spelaren har tagit kliv? Eller ett nyförvärv som kommit in? Alexander Bernhardsson är väl den som har varit väldigt, väldigt bra. Ja. Sen har han varit bra hela tiden. Det känns som han är på en oerhört hög nivå. Och vi får se hur länge han stannar i Sverige. Se till så att han inte skadar sig bara. Ja, det, som tur är så har han hållit sig frisk. Så vi får hålla tummarna att han håller sig frisk hela året här nu. Så han får spela många matcher. Mm. Men din egen roll i laget då, Tim, du tampas med Valdimarsson om startplatsen i mål. Vem skulle du säga äger den där startplatsen just nu? Det är en fråga Jimmy Tillin får svara på. Men vi har bra konkurrens i laget. Inte bara på målvaktspositionen utan alla 11 positioner där ute är en otrolig fight varje träning. Sen är väl det är lite speciellt på målvaktspositionen generellt att det är en som ska spela. Vi kommer inte kunna hoppa in och göra 30 minuter varje match utan det är den som får förtroendet får chansen och tar man chansen som målvakt då är man ofta kvar också så att vi får se lite vad som händer men det är en bra fight och jag kan faktiskt inte säga hur det ser ut. Hur skulle du beskriva era skillnader som målvakter? Jag skulle säga att vi är ganska lika som målvakter. Han är också en stor målvakt, bra räckvidd. Han är otroligt bra i en mot en spelet och liksom nära i boxen kan man säga. Jag skulle säga att vi är väldigt, väldigt lika. Mm. Vad känner du själv då med liksom, nästa karriärsteg? Jag vet att det är alltid svårt att prata om, men du har varit i Elfsborg några år och gjort det väldigt bra. Vad känner du själv kring din karriär? Nu som förra året var det ju lite upp och ner. Så en bra vår här nu hade varit bra både för mig personligen men för självförtroendet också. Att liksom komma upp lite igen på hästen och liksom känna att man kan spela fotboll och sen därifrån liksom får man se vad som händer. Mm. Det är ju tuff konkurrens i Allsvenskan. Det är många lag som har rustat upp och det är flera
topplag som känns starka inför säsongen. Vilken plats i Allsvenskan tror du att Elfsborg hamnar på 2023? Jag tror och hoppas att vi är med i den övre halvan i alla fall. Sen spelar vi vår fotboll och liksom gör det bra varje match. Då har vi otroligt goda möjligheter till att hamna högt upp tabellen. Vilket lag tycker du känns på förhand som den tuffaste konkurrenten i toppen? Men Malmö är alltid tuffa. De är, ja, de är väldigt tuffa att åka och möta, och de spelar bra fotboll, och sen har de fått in Rydström också. Man såg vad han gjorde med Kalmar, så att jag tror att de kommer att bli farliga. Jag måste lätta. Ja. Okej. Okay. Tack. Sorry för det. Jag tänkte, det är intressant. Du som målvakt, är det någon motstånd där man känner att det är extra tryck och jobbigt att möta? Att man känner bara när man är där att det blir en jobbig match eller det är en jobbig motstånd? Ja, för jag tänkte också på det. Ibland man ser målvakterna liksom jogga från mittcirkeln med sin vattenflaska inför avspark, och så springer man mot en motståndarklack till exempel. Så ser man ju bara hur mycket som folk skriker och vilken press det känns som att det är. Men jag tänker det i kombination med lagspelsätt och hur lag spelar, och man känner att man kanske inte kommer in i matchen. Är det några lag man tycker är jobbiga då att möta extra, förutom Malmö? Eller? Jag skulle väl säga Hammarby också. Dels mycket folk på läktarna. Sen har de hyfsat lika oss. De är väldigt direkta och liksom får de fast motståndarna så fortsätter de trycka på. Vissa lag är väl, de har mycket boll men liksom, det händer inte så mycket. Men Malmö och Bayern, mycket folk, och som jag sa, liksom får de ner sina motståndare, så då är de där och trycker på och vinner andra bollar, och sen liksom fortsätter att trycka på. Och samtidigt med deras folkmängd på läktarna så liksom ökar ju trycket ännu mer, så att det beror lite på vad man möter för typ av lag. Ja. Hur mycket kan du stänga ut det som skriks från läktarna? Alltså mycket ändå. Det är väl egentligen när man innan matchen drar igång och halvtid liksom, man börjar liksom tänka lite på vad de säger. Alltså under matchen när bollen är här på planen så tänker man inte egentligen på det så mycket. Man hör ju att det låter såklart, men man hör inte riktigt vad som sägs. Det tycker jag är fascinerande när man, alltså, att man lyckas vara inne i sin egen bubbla. Man kan så skippa mycket publiken. Om tänker på alla spelare bara. Ja, men nästan. Man hör ingenting. Och så liksom som att du hoppar ur bubblan när domaren blåser av för halvtid eller någonting. Då hör du helt plötsligt allt vad de säger. Är det någonting du har utvecklat eller har du alltid haft den egenskapen? Jag skulle säga att jag har väl haft den egenskapen någonstans. Sen är det klart att ju mer matcher du har spelat så lär man sig hantera det på ett sätt som funkar för en själv. Så att det är väl i kombination med båda. Man brukar säga att alla målet är speciella. Tycker du att det stämmer? Ja, men det kan det väl faktiskt göra. Det tror jag. Har du något drag? På något sätt. Inte vad jag själv kommer på, men frågar du mina lagkompisar så har de säkert någonting att säga. Är det någonting de säger? I omklädningsrummet eller någonting? Nej, men det är ju den här klassiska, du är målvakt. Det räcker så. Verkligen. Ja, det räcker. Ändå du vill säga, du är målvakt. Det är liksom, det är sågningen i sig. Men sista frågan då, Tim. Du känns ändå som att du är lite på gång i din karriär. Du har ju alla förutsättningar för att bli
liksom ta ännu flera kliv. Vad känner du själv är det som du behöver utveckla mest för att ta nästa steg i din karriär? Jag skulle säga absolut min beslutsfattning. Sen är det alltid detaljer med fötter och lite inlägg och så vidare, men framförallt beslutsfattningen är liksom göra rätt beslut oftare liksom. Ja. Det är väl det lite som jag har kämpat lite med. Känns som att det måste vara svårt att träna på eftersom det är så impulsivt. Ja, men precis. Du ska ta beslut liksom väldigt snabbt. Och där liksom står du mellan rätt och fel, och sen du tvekar så kommer det bli fel ibland. Mm. Och sen efteråt är det lätt att säga fan, jag skulle gjort så där istället. Men liksom komma på det innan det blir fel och liksom den biten. Jag har en sista fråga, ja, som vi har diskuterat lite här i studion. Kollar du mycket fotboll? Alltså generellt? Inte jättemycket. Allsvenskan brukar jag försöka kolla på sen. Vi har diskuterat lite att det är lite avsaknad av målvaktsexpertis i studion ofta. Att det är sällan man får höra någon prata om målvaktens perspektiv. Till exempel ett mål. Per Hansson brukar alltid säga det, att om en anfallare bränner ett läge så är det en miss och inte en bra räddning. Exakt. Ja. Man har utespelarens perspektiv på det. Precis, och det är väldigt sällan man får det här målvakten. För målvakten är ju mer eller mindre involverad i samtliga mål. Det går ju att peta i detaljer ofta när det kommer till ett målvaktsarbete. Ja, men det kan vara en bra räddning och så kanske målvakten har fel position från början som gör att målvakten tvingas göra en bra räddning. Eller tvärtom, att ja, men den här målvakten kommer ut och bara klistrar en boll. Men det är ingen som noterar det, för att det ser så enkelt ut, men det är ett bra positionsarbete som föranleder det. Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Det jag håller med. Jag tycker absolut att det saknas. Ja, men det är nästan som att jag har följt John Allbåge lite på. Han har ju någon kanal på Instagram som jag har följt lite, och han har ju lagt ut lite sådär vad kommentatorer har sagt, och sen, men det är ju inte liksom målvaktsbaserat. Nej. Så det saknas ju, och liksom, det är lite, ja, men lite tråkigt på något sätt, för att det är en speciell position att spela liksom. Det är som du säger, att du kan nästan göra någonting bättre i varje situation om du sitter och kollar på video liksom. Exakt. Men det är som Jag tycker typ att de som spelar målvakt brukar alltid komma med intressanta namn om vem som är världens bästa målvakt. Det brukar inte vara samma bild som man själv har. Nej. Utan det brukar alltid vara någon som man inte tänker på, just för kanske. I min bok var det ofta för några år sedan, så var det också svarade Andres Palop. Jävla svia målvakten, och så bara så här, jaha. Man förstod inte riktigt, men det var straffmålvakt tror jag. Ja, men eller vill du fråga Tim vem han håller? Ja, men, det kan man ju göra. Vem är världens bästa målvakt? Jag har väl sagt nu på slutet, jag har sagt Courtois. Ja. Sen tycker väl inte jag egentligen att, alltså rent teknikmässigt och så vidare, är väl inte han den bästa, men det han har gjort, eller han gjorde förra året liksom, det var, jag vet inte om man kan säga så mycket annat. Nej. Är det en unisonbild eller sticker den här ut? Ja, vi kanske många sticker. Jag tror många tycker att Courtois kanske är där. Ja, det är en av de bästa i alla fall, såklart. Han är där i alla fall. Det får man lugnt säga. Tim, kul att prata med dig, och kör hårt framöver. Ja, tack så jättemycket. Trevlig helg. Tack detsamma. Fan, mycket trevliga människor som jag pratat med idag. Ja, verkligen. Fredagarna rusar förbi, tycker jag. Ja, exakt. De går fort. Ja, de går väldigt fort. Ja. Nu ska vi prata lite spel. Ja. Och den här kallar vi för Lilla Helgtrippen. Lilla, ja. Lilla Helgtrippen. Där, ja, tack så mycket. Då har vi alltså... Jag har plockat fram
detta. Ja. Och vi har Wolves Tottenham under 2,5 mål. 1,77 gånger pengarna. Sen har vi City vinna mot Newcastle under 3,5. Ja. 2,25 gånger insatsen. Ja. Och sen att Djurgården då, fick jag in dem här Fabbe, över 2,5 mål mot BP. Ja, det är väl den matchen man har mest koll på här, de här lagen, men trippen landar i alla fall på 7-24. Ja, ja, den här är mer såld på än din senaste. Jaha. Så den här låter intressant. Ja. Nej, jag... Utan att nämna hur den var designad. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vilken. Nej, det var något med Skövde, Malmö och... Ja, det var där. Det var ju nära. Det var ju för sig. Nanasi gör ju... Heter Rabona. Ja, Rabona. Ja, med 2-0-läge, då vet man ju att de är överlägsna. Ja. Men det stannade där. Det gjorde det. Men Wolves Tottenham, jag tänker att det kommer bli målsnålt. Det sprudlar inte om Wolverhampton och det sprudlar inte om Tottenham. Även om Tottenham har börjat vinna lite matcher nu igen, så är det inte så att de vinner med 6-0. Så där tänker jag att det blir målsnålt. Och sen har vi City som ska möta Newcastle på hemmaplan. Och jag tror att City vinner matchen. Det är väl inte att sticka ut hakan. Men Newcastle är ändå ett bra lag. Mm. Och det är därför jag tänker att det kanske inte blir en slakt den här gången. Nej. Så som att de kan slå Bournemouth med 8-0. Utan kan bli 3-0 till exempel. Och då stannar det under 3,5. Tre mål där. Förlåt? Nej, vinner med 3-0 så är det ju en väldigt bra insats. Ja, precis. Nej, men jag menar bara att det skulle stanna under. Men 2-0, 1-0, 2-1. De är bra i år alltså. Mm. Det är... Och det är därför vi... Ja, nej, jag håller med. Och sen sista då, så har vi som sagt Djurgården med PP. Det enda jag var inne på här är ju lite så här, eller orosmålet var väl om det blir någon rotation i Djurgården. Ja, men det tror jag att det kan bli. Ja, men jag tänker då kanske det inte är så jättemycket och att Djurgården har ändå en bred trupp. Så det är bra spelare som kommer komma in. Ja, men precis. Och du kommer inte, du kan inte förvänta dig en jätterotation. Det kommer nog komma in några nya spelare, men ja. I övrigt tror jag att det kommer vara ganska... Alltså, spelare som man ändå kan starta med i Allsvenskan. Så ja. Jag tror att det kommer bra spelare. Hur tror du att Djurgården, vilka tror du roteras bort då? Eller vilka tror du kommer in? Men jag kan tänka mig att sån som... men Harris har inte spelat jättemycket. Kanske får chans att få start här. Mm. Är det Azoro som... Ja, eller Wikheim. Bergström kanske får starta här. Sen är det ju så här, Subwitch kan, eller ja, nej, jag tror ju Schiller kan spela här, för han är avstängd mot Poznan. Ja, Schiller lär ju spela, ja. För att... Ja, han lär ju spela. Så det kommer vara ett bra lag. Sen är det ju Engelsson precis, matchen är ju på lördag klockan 1, och sen så är det Poznan på torsdag. Ja. Så det kanske inte blir någon rotation alls. Finns ju ändå vila. Ja, ja. Det är ju mer om man skulle vara, att man inte vill ha några onödiga skador och sådär. Men BP är ett litet buggy-team för Djurgården, har ju alltid varit. Så vi får se, och nu har ju BP gått ganska svagt också. Mm. I kuppen, förlorat båda matcherna. Så jag tror nog att de är ju taggade på att göra en bra insats här. Avsluta i alla fall snyggt. Och Djurgården är ju klara i princip. Det ska ju väldigt mycket till att Djurgården tappar den här första platsen. Men det är viktigt att kunna bli en av de bästa gruppettorna som man får hemmaplansfördel. Ja. Lite mindre resande och sådär mellan Europamatcherna. Så. Mm. Ja. Där har vi den i alla fall. Dagens speltips. Min... lilla helgtrippel. Ja. Och jag tror på den. Det känns som att du tror på den lite grann i alla fall. Ja, men lite. Ja, absolut. Ja. Du är inte emot den? Nej, gud nej. Du kommer inte aktivt motarbeta den i helgen? Det kommer inte jag. Bra. Kanske till och med rygga den. Får vi se. Kanske till och med att du kliver in och ryggar den. Och det kan flera göra om man vill. Då går man in på dob.1/oddset. Skriv in det i den webbläsare. Eller använd QR-koden i bild. Ska jag peka? Jag är inte på mig. Andra hållet. Fel. Där ja. Där. Vänta, om jag så. Här är ganska bra va? Ja, här. Här kommer den upp. Där har vi QR-koden för alla som tittar på Fotbollsmorgon. Ja, det är där vi är. Och Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Det är åldersgräns 18 år och har du eller någon du känner problem med spel så finns stödlinjen.se. Det är 4 minuter kvar tills klockan är 09.00, ja. Fabian. Och vi brukar ju köra Fotbollsmorgon till 9 och det tänker jag att vi ska göra även idag.
För du ska ju tipsa. Tyvärr har ju Robin dragit. Ja, vi har ju, hade ju ett litet quiz där vi skulle gissa vad det var. Det också. Har Viktor gjort något? Emrik var under pausen berättade att det var klart. Jaha, okej. Okay. Nej, men jag, som med Fabian tipsa. Jag har väl inget jätte... Det var inget jättemycket den här veckan. Det var lite... Stod lite still här. som det kan göra ibland. Du hade bara två tips generellt. Men jag har ju varit förbannad några tillfällen den här veckan. Ja. Det är ju de som går på det här med att solen tittar fram. Trots att det är 2-5 grader så ska ju folk slå sig ner på uteserveringarna. Har de gjort det? Jag har inte sett så många på uteserveringarna. Jag har sett några. Ja, okej. Okay. Ja. Och det är ju... Nej, det är nog få saker som irriterar mig så mycket i vardagen som när jag ser att folk är ute lite för tid och slår sig ner för att ta en kaffe eller någon öl eller vad det är. Ska inte folk få njuta av att solen... Ja, men de njuter inte. Jag ser att ni huttrar. Ni njuter inte. Det är 2 minuter. Sen sitter ju folk där och fryser. Ja. 5 lager filtar till slut. Bara bygger på den där... Filthögen över sig. Det är lite mysigt då. Nej. Sitta det är ingen som tycker det. Till frusen. Ingen tycker det. 12 grader. Där går gränsen för mig. Ja, det är ett skutt. Men alltså att man är ute, det har jag inget emot. Promenader, alltså. Gå ut och ta en promenad. Rör på er. Men just att sätta sig. Ja. Vårfällan. Gå på band istället. Ja. Okej, okay, det var dagens tips då. En liten uppmaning. En liten uppmaning. Håll er inne. Gå inte i vårfällan. Nej, det ska ju bli minusgrader igen. Ja, här har vi någon. Okej, här har vi quiz då. Apropå, vi får väl bara förklara tidigare då. Det var ju så att Halmstad BK toppade. Jag har en Andreas Johansson-Wiggen. Rött kort. Det är röda kort. Snabbaste röda korten. Jag tänkte jag skulle förklara. Jag tänkte att tittarna kanske skulle få vara med och tävla. Men... Okej, förlåt. Nej, det är ingen fara, men... Okej, vi hade... Dåligt. Nej, det behöver inte göra. Vi hade en lista tidigare då, där Halmstad BK toppade tabellen. Och det var att de har haft minst antal spelare i truppen de senaste 5 åren. Och då leder de alltså internationellt. Och så hade vi Manchester City på typ andra plats. Ja. Och Athletic Club. Och det var stora klubbar med. Ja. Och då sa vi, om man hade fått se den här listan, då hade man omöjligen kunnat gissa vad temat var. Vad är det Halmstad toppar? Och då bad vi redaktionen att plocka fram en till sån typ av lista där vi inte vet vad det handlar om. Utan man bara får se namnen. Och då ser vi här Andreas Johansson 90 sekunder, Tim Flowers 72 sekunder, Steven Gerrard 38, Dave Kitson 37 sekunder och Keith Gillespie 12 sekunder. Och du har redan knäckt koden här. Ja, förlåt. Nej, ingen fara. Alltså, det här var inte världens seriösaste quiz. Det var ju bara lite kul. Men det var ju snyggt. Snabbaste... sendings off in Premier League history. Och Andreas Johansson, det var ju lite för Djurgårdskopplingen här som du tog den så snabbt då. Ja, utan Andreas Johansson på den där listan hade du satt ändå. Ja, men Gerard tror jag, det där kommer jag ihåg, för det var hans sista match mot United. Så den hade man nog tagit. Och sen du vet, korta sekunder, jag tänker att det inte var mål. Nej. För mål har gjort snabbare än sådär, exakt. Men Andreas Johansson var ju det, han drog ju ner Ljungbergs straffområdet. Jaha, var det? Ja, det var det som hände. Ja, just det. 2006. Jag tror han gör väl 2 i debuten mot Spurs, tror jag. Johansson? Ja, jag tror det. Okej. Okay. Mm. Men lite roligt quizmoment som vi har hittat här. Mm, det här är bra. Gissa temat, gissa listan. Verkligen. Det måste vi bygga vidare på. Så det ska vi göra helt enkelt. Ja, Fabbe, nu är klockan 9. Mm. Men du och jag kommer ju sitta och prata imorgon igen. Ja, sen ska vi ju också uppe för Martis Fuentes. Det ska vi verkligen göra. Vi ska uppa lite för Dobb-TV generellt. För alla som inte har koll på det, som bara följer fotbollsmorgon då, det finns ju någonting som heter Dobb-TV. Och jag tycker att ni ska skaffa abonnemang där. Gå in på dobb.tv så kommer ni hitta till vår tjänst. Och där har vi ett gäng olika program. Bland annat Fantasy-TV för er som spelar Fantasy Premier League. Ja, Eurotalk, där David Fjell och Christian Borrell och Martin Åslund och Marcelo Fernandes oftast sitter och pratar internationell fotboll. Och sen har vi 08 fotboll, där vi pratar om Stockholmsfotbollen. Och där fick vi igår besök av Martí Cifuentes,
som vi spelade in som vi ska lägga ut idag då. Så att alldeles strax kommer vi publicera det avsnittet med Marti. Och då satt vi i nästan 2 timmar och pratade. Så att det är för de som har tid att kolla på det. Men det var bra, det var väldigt bra samtal. Ja, jag var imponerad av honom. Det kändes som att varenda minut var liksom intensiv på något sätt. Att han var väldigt närvarande. Precis. Det slog mig efterhand att så här, trots att vi höll på väldigt länge så var det mycket han som drev det också. Alltså, och pratade. Ja, han blev ju inte trött på någon fråga. Eller? Nej. Han tog den och så. Och även när han kanske misstolkade frågan så kom han ändå in på någonting väldigt intressant. Ja, precis. För att han svarade ju på engelska, men vi ställde frågorna på svenska. Och han har inte varit här i Sverige så många år, men förstod det ju ändå. Så att, väldigt imponerande var det och en bra intervju. Det rekommenderar vi. Det finns på Dobb.tv alltså. Så att, skaffa ett abonnemang på Dobb.tv. Sen är det börja fredag. Någonting alla borde börja med. Även David Fjäll. Mycket trevligt. Vi kommer att gå och käka hamburgare här på Dobb som vi gör. Men sitt inte ute. Trots solen. Just det. Jag lurar er. Ja, det är också en viktig passning. Eller Viktor? Det ser ut som att Viktor är redo här på att avsluta. Så vi ska göra det så att han inte får kramp i sin arm. Ja. Nej, jag sa det. Att vi ska släppa det strax. Ja. Så att Sifuentes avsnittet kommer upp på Dobb TV inom kort. Idag. Men ja, tack för idag. Imorgon är det fotbollsmorgon lördag. Programmet börjar 10:00. Inte 07:00. Annars är vanliga fotbollsmorgon tillbaka på måndag som vanligt såklart 07:00. Trevlig helg! Trevlig helg! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.